Vet du vad som väntar dig? Jag vet precis. Och du kommer att få uppleva det. Han kan inte det. Bert är han har triggervarning. Han får en hostattack. Han kan bli en sån här lönnmördare eller vad som helst. Man vet aldrig vad som händer med Bernt. Han kan stå i nyheterna, massmördarmannen. Men nu ska vi prata om ondska. Jag trodde vi skulle prata om min nya look. Alla har ju önskat den här nya looken som jag har. Och nu har ni fått den. Kan ni tänka er? Visst är det fantastiskt? Tänk att vi har laddat upp här i 20 minuter med väntan på dig. Och då frågade du inte överhuvudtaget om din look. Men direkt när vi spelar in, då var det viktigt att fråga om din look. Ja. Vad är det? Är det hybrisen som vaknat i dig igen? Ja, nej, men det är så här att det är så många som har väntat på att den här fantastiska hårdrock-looken som en del av er vill att jag ska ha, att den ska infinna sig. Men den kommer ju aldrig. Jag väntar. Så nej, du ser bara ut som en mesig vänsterpartist då för fan. Men Bert, kan du inte i ett avsnitt raka till sån där Paul Stanley-polisonger från 84 i Cobo Hall? Alltså jag lovade det skulle vara snyggt. Ingenting annat och så bara sådär, du har ju bra skäggväxt här på sidan. Det brukar inte ha så bra här. Alltså ett avsnitt kan du väl ha det. Ja. Överraska mig. Och Stanley-polisonger. Ja. Nästa gång vi kör live så har du Paul Stanley-polisonger. Jag ska notera det någonstans och sen så behöver jag förstås ha min officiella hovrakare. Vem det nu är. Okej, ja, vi går inte in det där lät väldigt SM, men vi går inte in på det här nu så att det. Nej, vi ska prata. Ska vi börja här nu att vi ska prata om djävulen bär platåskor. Nej, så där står det inte i mitt manus. Det står, så står det i nej, manus. Det står att vi ska vara onda. Vi ska vara onda här. Det är ondska och grejer och allt möjligt sånt här. Så vi ska prata om 4 killar i smink och högklackade skor som älskade att festa hela natten och gärna lite efterspel också. Så här puff, om man säger så. Men vuxenvärlden hade ju lite svårt för det där. Och ville gärna stoppa dem i ett djävulsfack om man säger så. Att det var Lucifer som hade skickat de här männen. De har jag ju träffat i Uleåborg 1983 och vi pratar inte om Vinnie Vincent utan det här var innan och det var efter. Ja, och då var de ju väldigt ondskefulla för då kunde man ju inte visa Lick It Up ens en gång på svensk tv. Nej. Det var ju farligt, det var ju ondska. Ja, därför fick man åka till Finland istället. Ja, jag har hela den storyn varför de inte visar Lick It Up. Ja, men det får du väl ta upp här i moralpanik. För att vi ska gå lite lätt igenom då den här moralpaniken. Vad den började, hela grejen när myten föds och vad Kiss själva kanske har gjort för att det ska bli moralpanik också. Och sen ska vi gå till eskaleringen, bålbränning och predikstolar. Det är också ett kapitel här. Sen kommer vi till det svenska perspektivet som vi alla har blivit drabbade av. Studio S. Sivert Öholm. Pastorer som sitter där, Hemskola som varnar och alltihopa. Och sen kommer vi avsluta med lite hur framtiden ser ut att fortsätta den här skiten fortfarande. Och det gör den ju. Det är ju moralpaniker överallt och kanske väldigt mycket att man hittar på saker för det. Och det jag skulle nog säga, och vi kommer säkert komma fram till det till allihopa, att det här är ju oftast andra människor som utnyttjar artister och liknande för sitt eget syfte. Det är den gemensamma nämnare för alla de här grejerna, att man utnyttjar för sitt eget syfte och ibland har de ju misslyckats. I Sverige misslyckades man ju totalt med videovåldet och Sivert Öholms det här We are Satans people. Det var ju total misslyckande. Det var den bästa reklamkampanj man någonsin kunde ha fått om man säger så. Får jag då fråga dig Marco, det här är ju otroligt fascinerande och intressant. Menar du alltså att det finns folk som tjänar pengar på de som tror att Kiss och andra står i förbindelsen med Satan? Är det så? Ja.
Så att I USA var det väldigt mycket så. Ja, men då är det är de personerna i så fall som är Satan. Nej, för de har kontakt med Gud och de är förlåtna. Men de låter ju onda och arga och ser ner på människor som tycker om hårdrock. Då är man väl ändå Satan i alla fall. Ja, det tycker jag var en bra beskrivning. Vi har ju ett exempel som är väldigt personifierat egentligen i filmen Detroit Rock City. Där har du ju morsan i filmen där. Ja, just det. Hon är ju den roligaste nästan. Together, oh, and together, just the two of us. The devil's music. Och hon säger ju alla fördomarna, prickar av så här, pang, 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 pang. Så att det är alla fördomarna och det där utspelade ju sig 77-78 har jag för mig. Precis. Ja, så att det är ju då det började. Men om vi börjar först då med Kiss då. Vad har de gjort egentligen för att få den här stämpeln? Om vi börjar med de här beryktade S'en i Kiss-loggan. Var det bra val eller inte? Förutom att de är jävligt snygga. Fast det är ju inte Satan, det är ju nazister. Nej, men det kan ju... och vad är nazister för något? Liksom. Ja, de är ju Satan förstås. Ja. Ja, det tycker ju inte alla, men de själva tyckte ju att de gjorde en god gärning. Men de är ju ondskefulla, det vet vi ju. Ja, men det såg vi ju bara i Tyskland sen när de inte fick använda de mässen i loggan till exempel på konserter och på skivomslag och det. Så att Tyskland hade ju inte sin bästa historia så de ville väl inte promota det här också på något sätt. Ace har ju försvarat alltid att det är blixtrar. Ja, Håller ni med honom att han inte har läst någon slags historia om andra världskriget? Ja, jag håller nog inte riktigt med. Jag tänkte fråga Bernt, du var ju med på den här tiden. Vet du varför det här med loggan i Tyskland, var det liksom protester för det där eller valde skivbolagen att göra det själva? Nej, men jag kan berätta hur det var från allra första början. Vi var inne och nosade på det här lite grann när vi var på Lilla skivmässan, Mark och jag, och vi fick träffa Mikael Dimle ifrån Mellotron när han berättade om när Metronom dissade Kiss. Och då är det så att då ska vi komma ihåg när det här var. Det var i samband med att första Kiss-plattan kom ut. Ha den liksom med i bakhuvudet. Och så ska vi komma ihåg när första Alive kom ut. Då saknas det en platta på den. Därför att de i Tyskland aldrig fick tillfälle att ge ut den första plattan. För att det sket sig i Europa med att kunna marknadsföra Kiss. Och det var ju då att EMI i Sverige, EMI Electrolola och Pi, det var ju liksom de här stora som tog sig an Kiss. För de tänkte, ja vad fan, det här är bra grejer. Men efter ett tag i Tyskland så var det ju de som sa, de här gamla nazistintresserade personerna som sa, men påminner inte de här S'en om någonting så vi känner igen från vårt förflutna. Och skivbolaget tyckte väl, nej,
vad skulle det vara för någonting? Så att det finns en första utgåva utav Dress to Kill och Hotter than Hell med vanliga S. Och sen så började det bli lite jobbigt, för sen så kom Alive. Och den sålde ju ganska bra och fick väldigt mycket uppmärksamhet. Så för säkerhets skull så var det någon som på den här tiden, och det kan ju Marco berätta hur kul det var då, att fysiskt ändra loggorna på Alive. Att man fick ju tejpa trumsetet, loggan så där uppe, det fick man tejpa, därför att då hade det börjat hetta till. Men det tog ett tag innan det gjorde det. Så att ni som har de allra första utgåvorna ifrån Tyskland utav Kissplattorna, ni har med riktiga S. Och då är frågan, Ja, för det var var ju de 1980 de införde, sommar 1980. För Ja. Unmask kom ju ut också med vanlig Kiss-logga innan man... Precis. men i samband med att man skulle åka på den här turnén så insåg man det att vi måste nog specialhantera Tyskland och Österrike. Och då kom ju den här lilla, deras egna lilla logga. Och som i sin tur såg till att alla som inte var Kiss-intresserade skrev Kiss med Z. Men vad har Österrike med det att göra? Då? De tycker inte om nazister, de heller. Hitler var ju... Nu råkade han ju födas där, den där stackaren. Ja. Och han kom därifrån. Men vad hade de med Essen att göra? Ja, de var ju påhejare och ville ju ha Hitler som kansler också. Så att det, okej. Det var lite samvetet då med andra ord. Ja, nej men, och sen har ju de här tyska Essen varit det har varit jobbigt för de skivbolagen, eftersom de har ju insett det att de kan inte släppa boxar utan riktiga S. Eller kunde de det? För att när Destroyer kom som box och man sålde den via Tyskland, då låg det ett extra blad överst, om ni kommer ihåg. Ja, då låg det ett extra blad. Men Dress to Kill och Alive när de kom nu, och som då distribueras via Tyskland, det fanns inga extra lager där. Och då är frågan, är inte Kiss onda längre? Nej, inte på det sättet kanske, för att det finns inga hakkors i alla fall. Jo, det fanns ju hakkors. Men jag tänkt på senare, alltså de har ju hållit på med det här ända fram till nu liksom. Har de inte släppt det här? Nej, hakkorset kommer inte släppas. Den Nej, är hakkorset, men så att tyska loggan då, om jag säger så. Ja, den kanske släpps för att det har ju med ett band att göra och den är förknippad med ett band. Jo, men fortfarande, alltså, jag har ju sett till och med den här Kiss i Las Vegas, den här, med tyska loggan liksom. Men du får ju inte ha SS-runor på något märke eller något sånt där. Det får du inte ha. Någonting som har med de här SS-förbanden, Viking och liknande och sånt här att göra. För det är jättetabu, för det finns ju de här extrema rörelserna i Tyskland som använder mycket de där. Och då hittar de ju på egna, det är ju bara att hitta vikingabokstäver så har du hittat på ett liknande mönster, för att vi är ju de som har hjälpt till tyskarna och skapa de här symbolerna för alla SS-legionerna kommer ju från vikinga. Kan vi släppa in Daniel också? Vad tycker du om de här loggorna då? Ja, nej men det var ju en spännande lösning. Det som stör mig mest är ju att senast idag gick jag i vårt förråd på mitt jobb och så hittade jag en elgitarr som de brukar använda till teater. Alltså när de spelar upp någon teater, då finns en elgitarr, inga strängar. Men någon unge har ju ristat i den där för länge sedan. Det här kan ju vara 20-30 år sedan. Kiss. Och så har de skrivit Kiss med regelrätta Z:an. Och det störde mig alltid att på 80-talet fattar ju folk inte att de hette de trodde att de hette Kiss med 2 C. Alltså det ska ju vara bak- och framsäta. Alltså sätarna ska ju vara åt fel håll. Men man skriver det med 2 riktiga sätan. Och det är ju fullständigt fel. Så det tycker jag var det största problemet med den här loggan. Att i Sverige trodde man, tror jag, på 80-talet att de hette Kiss. Ja, och det var ju precis av det här skälet som jag tog upp. Så var det för att man började importera de här tyska skivorna till Sverige. Men där var det ju vanliga S, det var ju inte Z.
Är du säker Nej, på ibland var ibland var det Z och ibland var det vanliga S. Ja, okej. Jag har ju hört en helm med vanliga S på. Ja, okej. Men hur ser ni själva på loggan då? Var det en ondskefull logga, Kiss? Har ni Nej. sett den som en nazistisk symbol någonsin? Jag har aldrig tänkt på dem i de banorna faktiskt, om jag ska vara riktigt ärlig. Inte på det sättet. 1900... Om man skulle vara elak så kan man ju säga, går du in i det grafiska språket och börjar titta på det som nazisterna använder mycket för att vissa grejer, så finns det likheter med det här att det ska gå en vit linje runt och det ska vara svart inuti och så kommer ytterligare en kant. Det finns mycket likheter. Om du vill hitta så hittar du det. Ja, Men fast det där har jag aldrig hört talas om. Problemet var att nazisterna gjorde ju jäkligt snygga saker. De hade snygg design, snygga symboler. Ska man inte längre få en dödskalle för att de hade det på sin mössa heller? Det blir ju drar till Men extrema. det var inte nazisterna som kom på den. Det var från första världskriget redan. Nej, men och precis. ännu längre tillbaka. Och så här, Det var inte husar mycket eller vad det nazisterna kom på egen hand. Utan Nej, de nej, stal ju nej. hej vilt från olika håll. Ja, Så var men det ju. Så. Men om vi nu pratar om den grafiska profilen, det som du gjorde, Marco, Ja. så är det ju fortfarande som så att Kissloggan har ju en outline och det har ju inte Stormbarn. Det finns sådana runor med outline. Det var ju väldigt tråkigt att höra. För de Ja, såg det inte... var väldigt tråkigt, Bernt. Så att du faller där. Ja, på det nej, men sättet. 1975 när jag såg den här loggan för första gången, det enda som jag tänkte på, det var ju att här var ett ovanligt sätt att skriva bandets namn på ett sätt som väcker uppmärksamhet. Jag hade inte en tanke på det här, och till saken hör att ungefär samtidigt så fanns det ett band som hette Sweet. Och Steve Priest, han hade en förkärlek för att ha hakkors som var bak- och framvända. Det tyckte han om. Ja. Han hade konstiga idéer. Och det fanns en anledning till det, och det var ju för att de fick ju vara med i Top of the Pops. Och det var ju på det här viset att då så var det inte de som hade spelat in musiken till låtarna, utan det var studiomusiker som hade gjort det. Och man krävde från Top of the Pops att det var de som hade spelat in musiken som skulle uppträda. Och det som Sweet, framförallt Steve Priest, gjorde var ju att de var ju tvungna att spela in de här på nytt. Och eftersom Steve Priest bland var jävligt sur på det här så ville han väcka uppmärksamhet och vara rebellisk. Så att då hade han bak- och framvända hakkors på sina scenkläder. Det är också så där väldigt jävla märkligt och barnsligt, men ja. Ska vi gå på nästa ämne? Nej, på det här då? om vi tittar på Twisted Sister. Ja. Kolla på S'en. Ja. Vill vi så kan vi hitta vikingastil Då där kan också. vi börja analysera Twisted Oj, vilken Sister. dålig skiva det där är förresten. Love is for suckers. Det finns någon bra Ja, låt. nej, men jag satt och tittade på Wake den. up to Jag sleep går in igenom the- alla Twisted Sister-plattor. Jag brukar lyssna en gång per år. Ja. Och Det är bra. förstår fortfarande inte tjusningen med alla plattor, men Nej, det är ett band som jag har både högt och lågt i sin ja, repertoar där. Så att om Men jag, ska vi gå på nästa grej nu, Bernt? om jag får Nu- avsluta min Ja. egen del här så att folk tror att jag är nazist också. För det är jag inte. Vem skulle Tvärtom. tro att du är nazist? Jag är ju den som har pratat mest och använt ordet nazist mest under den här delen. Ja, men det beror ju på Anarkist. ditt andra Anarkist. förflutna. Så att det kan vara det. Va? eller diagnos. Ja, nu släpper vi det. Bernt är inte nazist. Så, Nej. och det är ingen annan i panelen heller. Nej. Nej, det Eller hoppas är det jag någon inte. som är nazist? Har jag missat någonting? Nej, vad bra. Då, I så det är fall- ingen som är nazist här. Men Okej, innan vi släpper tyska Ja. utgåvor så Ja. finns det 2 utgåvor med tyska loggan, och det är Crazy Nights och Smashes, Thrashes and Hits. Inte lätta att hitta på vinyl. Så om Jaha, är det reklam för Bootleg Crazy? här nu Nej, också? det här är officiella plattor. Nej, Ja, men de ser man faktiskt inte ofta. Av någon Nej, konstig det anledning. visste inte jag att de gjorde det fortfarande då. Nej. Jag såg att ni såg tyska på skivmässan i fjol. Ja, det var mycket konstiga Oj, grejer, oj, måste oj, jag- då rann tandvattnet. Jaha, oj. Nej, jag har inte den nämligen. Nähä, och då ville du ha den? Ja. Jaha, okej. Det kan du väl ha Ni får sagt oss? ja.
Jag Hur ska han kunna säga det en vecka efteråt? Ja, den på skiv. ta den skivan han ändå står Ja, där. precis. Ja. Nu ska vi prata om akronymen. Daniel, vad är det för något? Akronym. Ja, Ja, det har jag glömt bort vad det är. det är när man stoppar prickar mellan bokstäver. Jaha. Och Varför- då skulle ordet kiss betyda någonting. Det finns inga prickar, Marco. Det finns inga Nej, prickar. men folk Det är har ju stora fått för sig. bokstäver och det är ofta en förkortning. Ja, det är stora Ja. bokstäver och det fick jag lära ut av min son alldeles nyss. Idag, att för folk förknippar versaler, att det är en förkortning. Konstigt. Det är bara Men det är ju- versaler. Det är en amerikansk jävla företeelse. Det är amerikaner som ska ha förkortningar Ja. av väldigt långa meningar. Och jag menar som till exempel om nu ett ord skulle bokstaveras KNULLA och det hade med en stor lång mening att göra. För att det skulle Ja. bli enklare att säga den meningen, då kan man väl göra det då, eller? Ja. Men nu hade ju folk stoppat prickar på ordet kiss. Kommer ni ihåg vad de kallades för då? De här Nej. kreativa grejerna de kom fram till. Kids med- eller Knights in Satan's Satan's Service. vanliga. Japp. Men Eller- den här Kids in Satan's Service, när kom den egentligen? Kom den vid Creatures of the Night-tiden och sånt här? Vet ni när man började använda de där uttrycken? Kring där. Eller var det före? Det användes i alla fall mera i media. Sen kan det ju ha, så att säga, ha sagts tidigare, men det sades ju väldigt mycket just 82-83. Ja. Men det är ju konstigt, det är ju vad var det konstigt det Gene där. kallar Kiss? Kids in your sisters. Slippers? Eller vadå? Ja, det var något sånt där. Att han sa det kan ju lika gärna betyda det. Och då var Ja. Keep reportern it alldeles tyst. simple. Ja, keep it... Nej, sisters skirt. Så var det. Jaha, okej. Då Ja. var reportern alldeles tyst. Och, ja, aha. Men då handlar det om att man måste se till att äga sin egen historia. Och det har ju till exempel John Five gjort. För då heter det nämligen Knights in Satan's Service. Ja. Den har han tagit. För det är hans. Han ville tillhöra Musik. dem där. Som är i det. Så. Men det är ju en grej och jag tycker den är så långsökt. Sånt där. Och jag kommer inte ihåg att man pratade. Jag läste ingenting om de där förkortningarna på postertiden eller sånt där. Om vi pratar om Creatures-tiden där 82-83 som Johan Ja, då nämnde, hörde jag det. så är det ju så hemskt att Kiss var ju så himla ute. Så de var ju tvungen att använda det där som ett sätt att synas i media. Det var ju de enda som brydde sig. Det var de här tokarna som fick att Men till att de... använde Kiss verkligen det här själva? Ja, alltså de sa ju, Ja. de var ju med i intervjuer och det var ju enda gången de blev intervjuade på tv nästan. Ja, men det var ju tack det var- vare att så att- prästerna som hittade Ja, på det där. Ja. Så att de använder det där och Jeans har ju alltid, vi säger ju inte riktigt vad vi är, men de som säger sådana här saker, det är ju de som är de farliga och det tycker jag han har helt rätt i. The way to do that is with a rock group called Kiss. Dixie Watley has this report on the band that's not getting older, it's getting weirder. It's been 10 years since Kiss first walked on stage spitting blood, breathing fire, and promoting themselves as the loudest band in the world. With a new album to sell, Kiss has been on the road again, but their 100-city tour has met with controversy reminiscent of the 60s. Well, it might be the devil, or it might be the Lord, but you're gonna have to serve somebody. There were picket lines in Nashville, a record-breaking protest in Little Rock, a standing-room-only city council meeting in Corpus Christi, and headlines all over the country, Minneapolis, Dubuque, Chattanooga, and Bismarck, North Dakota. The protesters are mainly religious groups who have been trying unsuccessfully to get Kiss concerts stopped because, they say, Kiss promotes the worship of Satan. This is one of the ways that the enemy is coming in to try to engulf the minds of these teenagers and win them over. We make heroes out of these guys and make them look like they're something great when literally they're destroying this country. Their music and their lyrics is espousing Satan worship and drugs among our kids, and you're looking at a preacher in Pine Bluff, Arkansas that's against it, and we're going to stand against it, and not just me, but in Georgia, Alabama, Louisiana, California, the ministry's waking up and realizing that we need to stand against this evil. I don't think we'd like those people to like us. They're
they're strange. I mean, they really are weird, you know, but we don't get involved in that. We're a rock and roll band, and we're certainly not going to make a career of explaining what we do to anybody. What they do, according to many Christian leaders, is use their evil-looking makeup along with lyrics such as I was raised by the demons and I'm king of the nighttime world to influence their fans to idolize the underworld. I think they're trying to fill their auditoriums and fill their pocketbooks, what I think. And I think they're putting our kids on the block to do it. There are people who really believe in what these guys have to say. That's the scary part. And if we come and actually start playing the game, we're going to lend more importance to these guys than they actually deserve. They are really small-time bozos who are warped, who are going to try to do the same thing that's been done to Elvis, which is burn his records, and to the Beatles. We figure we're in very, very good company. KISS knows they can use the controversy. Their concerts have only been selling at 50 to 75% capacity, and their latest album, Creatures of the Night, is the poorest-selling album of their career. Poor sales and a disappointing turnout may well be the reason KISS called off the tour midway through and retreated to a studio to cut a new album. Meanwhile, the controversy is also meaty material for a Christian ministry whose mainline membership is dwindling. Both sides claim that they'd like to meet and smooth things out. Well, if I met the members of KISS, I'd like to do that. I mean, I would, of course, I would tell them that the only hope they have in their life is Jesus Christ, and that they have to be born again. I'll go listen to their sermons. They seem a little afraid to come see us. You invited them? Why? You invite them? Sure, come to the show. Have a good time. The kids, for the most part, are ignoring all the commotion and have been going to the KISS concerts for the same reason they go to any concert, to hear very loud rock and roll. They're not out here for any Satan worship. It's just rock and roll. That's all it is. They don't have me worshiping the devil, so I don't worry what they do. Dixie Watley for Entertainment Tonight. Han eldade på lite samtidigt som han sa att de inte var det. Ja, kan inte ha att göra med också att skivan heter Creatures of the Night. Man hade en tanks på scenen. Man var liksom brutalare. Det kan ju ha liksom triggat igång. Det var ju zombies, nasse-zombies. Ja, medan på Dynasty så var det ju liksom lite Las Vegas familjärt och sen på Unmasked var det väl ungefär samma, och sen så bytte de och då börjar väl folk liksom att vad är det här för någonting nu? Ja, de var ju en sekt däremellan, får inte glömma. Med det äldre sekten. Där. Men det fanns säkert folk som hade vilda åsikter. Och sen gjorde det ju inte bättre att Gene Simmons spruta eld och spyr blod. Nej, för det var det jag skulle komma till, att de hade ju bra namn, karaktärerna också. Ja. The Demon, det var ju inte någon bra namn egentligen. Just den grejen också, det här drog igång redan strax efter debutplattan alltså. Ja. Det här med att kyrkan då, eller präster och sådana saker, klassar ju Gene Simmons som satan helt enkelt. Ja, men tänk dig själv, du får se en person helt plötsligt börja blöda ur munnen på scen. Och så säger liksom han att han var konstigt smink när han drar upp armarna och så hänger det vingar under. Och... Han är ju besatt. Han skulle ha blött ur händerna istället. Då hade de gått och sagt halleluja, he's back. Ja. Men han var ju besatt på scenen, han var ju läskig. Men jag vet när de här första frågorna kom när jag hade fanklubben. Har Gene Simmons bitit sig? Det är därför han blöder från munnen. Han tuggar på tungan. Vad svarade du då? Han är besatt. Det där herregud. Jag skrev så här. Det amerikanska företaget är 3M. Ni vet de som gör tejp. 3M. De har gjort syntetblod till teatertrupper eller teatergrupper. Vad fan, truppergrupper, whatever. Och Gene Simmons, han köper sitt blod därifrån. Och det är inte blod, utan det är en röd smet bara. Nej, det skulle jag säga, det är från Dracula. Han har varit och sugit och så sponsrar han 3M. Men får jag återgå till Creatures-turnén där? Vi hade ju en diskussion för några år sedan när Creatures, vi konstaterade det var inte så jävla lite folk egentligen. Det var väl för stora arenor egentligen. Det var ju det var det. De ville ju se demonerna och de här som flaxade i satans service, vad det var för någonting. Men då var det ju snack om att kyrkan förbjöd barnen att gå på Kiss-konserter. Ja, men de förbjuder väldigt mycket.
Ungarna smet in ändå. Och då, Den vanligaste förbjudan de brukar, det är sex före äktenskapet är jättetabu. Den följer väl du, Roger? Oh ja. Så det får ju tänka, för det finns ju värre tabu än Nej, men det jag tror Kiss reagerar mot, det var ju det här att religion kan ju vara så konservativ. Det här att man inte får tänka själv och gilla det man tycker är bra och testa saker och upptäcka världen själv. Mycket religion går ut på att du ska göra som dina föräldrar har gjort. Japp. Och du ska veta hut och inte testa någonting, utan vi ska göra precis som vi har gjort och våra morföräldrar. Det är ju väldigt bakåtsträvande ofta. Jag har ju upplevt det på nära håll där. Så att jag tycker att Kiss gjorde bra grejer här som satte lite hårt mot hårt och gick mot de här kyrkliga vansinniga idéer som de hade. För det här börjar redan i slutet av 70-talet, så det skiter sig inte första snurren. Det här börjar ju... Jag vet inte om det redan var på Love Gun-turné, men på Dynasty var det ju också folk som stod med plakat utanför arenorna och protesterade. Jag tycker Paul Stanley säger det så bra i några intervjuer. Alltså de ni ska akta er för, det är inte vi. Vi gillar att spela musik och ha roligt. Akta er för de som står och pekar finger. Here you can see them on the cover of their Love Gun album. Songs on this album include titles like Got Love for Sale, glorifying prostitution, Christine 16, Almost Human, Plaster Caster. The song Plaster Caster is in fact a song regarding a groupie who goes around and makes plaster casts of the sex organs of members in her favourite rock and roll bands. We've seen blasphemy. Now we're just beginning to touch on the perversion and deviation that is inherent in many of the rock and roll bands today. Another Kiss album here, Kiss Destroyer. Again, the members of the band pictured in their leather costumes and makeup. The producer of the band, in a recent interview, actually stated that the costumes and makeup was designed to look the way demons themselves would look. Men om vi säger så här, Gene har ju attribut som är ju väldigt djävulska. Han blöder, han har en sminkning, han sjunger hårt, han ser farlig ut. Det kommer ut en tunga och fladdrar lite då och då. Djävulen har ju också en tunga som kommer ut och fladdrar så här. Sen är det inte så konstigt fast att Gene raggade ju med tungan. Det var inte någonting annat. Nej, han ville ju visa vad han kunde göra i ett vissa lägen. Så men jag tror så här att problemet är att religiöst folk många gånger har så svårt att acceptera att man kan tänka lite annorlunda. Every couple of years, there's got to be a church enemies list. Every couple of years they put me on top. When we first started touring, I was just some kid out of New York City, was glad to be on stage wearing makeup and doing crazy things. And all of a sudden we played Canada, and there's a newspaper that came out that said Gene Simmons is the devil. Gone, oh great, just what I need. And so then all of a sudden in the south of America, people started walking off big burning crosses and pointing to me. And I'd say, it only was Gene. It wasn't Kiss. It had nothing to do with the whole nothing band. to do. No, it wasn't. They weren't doing this about Kiss. It was all. It was all. Archbishop. So I'm here to tell you that some of these songs are not necessarily religious. They're just trying to point out some points. Unholy makes the point that guys with horns on their heads and devils and all that stuff, I don't believe in that crap. The truth is that the things that we do to each other in the name of love In the name of love. are far worse than any devil, than any hell that anybody could create. Absolutely. There's a line in the song that says, you send your children to war to serve bastards and whores. There's no worse hell than that. So unholy is really just a part of all of us. Så det som känns främmande, det är automatiskt farligt. Och så försöker man koppla på de här religiösa aspekten med Satan och helvete och allting och skrämma bort barnen från det där. Istället för att de ska få upptäcka det. För att det finns ju ingenting sånt i Kiss, det är ju show. Men de har jättesvårt att se skillnad mellan show och verklighet i många religiösa lägen. Det var precis det jag skulle säga. Är de så inrutade att förstår de inte själva att det är korkat det de säger? Men om vi säger som en avslutning på det här första kapitlet här då, det här att
hur såg vi på Kiss när vi upptäckte Kiss? Såg jag Satan när jag såg J? Nej, det gjorde jag inte. Nej, inte jag heller. Jag såg någonting häftigt. Det var någonting nytt. Jag fångades av det. Men samtidigt så kanske det finns någon ondskebit, och vi har ju tendens att dra oss till ondska. Det är ju som Darth Vader när han kom i Star Wars. Vi tyckte ju inte illa om honom. Han var ju häftig. Ja. De här rebellerna, de var ju lite mesiga. Stormtrupperna var lite roliga fast de aldrig hade lärt sig att skjuta det, tyvärr. Men det är ju en misstag som kan hända. Innan du halkar in på det här, Marco, jag tänker på en sak. Om man går tillbaks till hur kyrkan hade det på 1600- och 1700-talet i Sverige. Ja. Kyrkbacken var ju stället där alla träffades på. Och predikan som prästen höll, det var ju en slags nyhetsbulletin. Där det senaste togs upp, Maja-Stina som hade begått hor i hagen. De var som hänt i veckan. Om man ska vara riktigt elak. Ja. Hänt i veckan. Ja, det sa man nog inte på den tiden. Men Nej, men men det är ju lite så att hänga ut någon i kyrkan, det var ju inte Guds tanke och Jesus tanke att man skulle hänga ut folk. Men om ni väldigt enkelt tänker att det var liksom nyhetsbulletinen för veckan. Skvallret, det tog man ute på kyrkbacken, man hade försäljning på kyrkbacken, hela den biten. Och sen så hoppar vi fram till 1860-talet när väldigt många människor åkte från Europa till USA. Man var otrygga och man ville gärna ha med sin egen kyrka hemifrån, vilket man inte fick, och det kom till nya kyrkor. Och så hoppar vi fram ytterligare när de här kyrkorna får utveckla sig ännu mer. Då är vi tillbaka till det här med kyrkbacken och predikstolen där då prästen står och predikar. Men eftersom det har gått 300 år sedan den här kyrkbacken så måste man ha häftigare grejer. Och man måste ha en näsa eller ett öra i nutiden. Och då får man ju ta det värsta som man hittar då och skruva upp volymen. Och där har vi ju exempelvis de här kassetterna som amerikanska frikyrkopastorer skickade runt, som då hamnade även i Sverige. Och därför många utav de svenska pingstförsamlingarna lyssnade på de här och började elda, inte bara kissskivor utan det mesta som kunde tänkas vara uppseendeväckande. Och det här gick ju de här stackars medlemmarna på, medan vi andra tänkte, fan vad de är tokiga. De kommer ju köpa nya skivor sen, vilket de gjorde. Kommer ni ihåg det här när de skulle hälla sitt blod i tryckfärgen för tidningen? I Buffalo. Men den hamnade ju inte i den tiden. Nej, men då fick kritikerna fick ju till det där att det var en så här ockult ritual. Ja, såklart det var det. Det var ju så man gjorde. Det var man ju, har du inte sett bilderna? Ja, de här, och så kommer J med tungan så här direkt. Blandade färgen. Ja, men alltså det blir så absurt allting. Nej, det blir inte absurt om du ser det du vill se. Det är där du har förklaringen. De här vill se det och då ser man alltihopa. Då är allting Vill vi se nazism i Kiss, då kommer vi bara se nazism i Kiss. Det är så där, tyvärr är det. Ja. Innan vi släpper kyrkan helt, jag vill bara säga så här, jag tillhör Svenska kyrkan. Och jag anser att Svenska kyrkan gör ett otroligt viktigt jobb för de som har det jobbigt och som behöver stöd och hjälp i livet. Så att det finns ju i dagens Svenska kyrka så finns det ju bara godhet. Och det är ganska intressant om man jämför med 1600- och 1700-talet och de här frikyrkopastorerna som säger i stort sett bara ge oss dina pengar och alla dina synder är förlåtna. Så funkar det inte. De säger väl inte ge oss dina pengar. De kommer ju med medicin mot att bota dig på alla möjliga sätt. Ja. Ge oss dina pengar så blir du botad. Nej, du slipper dina bekymmer. Ja, bekymren är pengarna. Ja, pengar är ett bekymmer. Då tar vi hand om det. Men Bent säger att Svenska kyrkan står bara för goda saker. Jag kommer från ett litet annat håll och hela min jobb byggs på att man ska tänka själv och bygga sina åsikter på fakta och väga vad kan vara rimligt. Och då faller mycket av kyrkans sätt att tänka på. Att man ska gå på saker man kom på för flera tusen år sedan. När man trodde att det fanns havsmonster,
när man trodde att jorden var platt, när man trodde att man kunde trilla av om man for för långt bort. Det är ju grundad på en tanke som är förlegad. Och därför kan jag sätta mig emot lite grann kyrkans tankar att det är förenklat. Jag förstår att det kan hjälpa folk som behöver hjälp, som behöver en förenklad bild av verkligheten. Men det är ju svårt att se att det egentligen är sant någonting av det här, utan det är ju fina historier som kan hjälpa en del. Men jag skulle ju hoppas att man kunde komma till ett land där man kunde faktiskt titta på vad som är rimligt. Men i USA är ju den här liksom kristen, eller tron är ju väldigt stor där. Jag har lite fakta. Det går jättebra. Det fanns ju någon predikant som hette Jerry Falwell. Han tog alltså upp Kiss i sina rikstäckande tv-sändningar. Och har du hoppat till predikanterna i USA nu? Är det dit du vill komma nu? Okej, då officiellt så hoppar vi till kapitel 2. Bålbränning och predikstolar. Ja, och han hävdar ju att bandet korrumperade moralen hos barn alltså. Ja, såklart de gör det. Det är ju hårdrock. De säger ju precis det kyrkan inte. I kyrkan håller vi ihop. Här ska du fight for your rights to party och supa och allt det här. Det är ju helt andra saker. Men går man ut i rikstäckande då når man ju ganska mycket människor. Ja, men det är ju det här att hårdrock och musik i allmänhet säger ju farliga saker. Fast Roger, det här var inte rikstäckande. Det här är ju de här kabel-tv-kanalerna, de här lokala. Men grejen var ju att, återigen, vi tittar på de här kassetterna, då har vi kommit längre fram i tiden. Då gör man ju band som har skickat till sina kompiskyrkor som de får köra lokalt i sina tv-apparater. Så att, eller fel var det ju inte, utan det var bara lite annorlunda. Men du har rätt i sak. Men om vi säger så, det började ju där 78 och vi är ju Kiss-fans och vi har förstått att det finns ingen ondska i Kiss på det sättet. Det finns annan ondska, det finns avundsjuka inom bandet och girighet och allt möjligt och svek och sånt här. Men det är ju väldigt mänskligt så att det finns ju inga så här hatiska tendenser, inga religiösa tendenser eller någonting. De har varit väldigt lugna. Det Kiss har oftast som ett huvudpunkt är ju kärlek i olika former. Och framförallt det här tro på dig själv. Det kom mycket på 80-talet. Ge folk självförtroende. Att stå upp för den du är och det du tror på. Även om någon skrattar och säger att jag lyssnar på Kiss. Och live to win. Precis. Men du har ju då de här predikanterna då som behövde uppmärksamhet och jag vet inte, för vi har artiklar som Emil Örtemark har skrivit i Destroyer där han tar upp de här pastorerna och häxjakten och han har skrivit på han har en hemsida där han också skrivit mycket om det här. Där det är ännu längre än vad det var i Destroyer och det är ju mycket det här att de här pastorerna gjorde ju det för sin egen vinning. De hade ingen aning om Kiss överhuvudtaget. Men Kiss var ju en lätt måltavla. Det är ett framgångsrikt band som har framgångar. Och de behövde synas i media också för att få ännu mer framgång. I think it's pretty thick only because these people seem to have a hold over a large segment of the population for some reason. I think news all of a sudden is interested in what they've got to say. And they don't seem to represent anybody except themselves. I think it's pretty obvious that the more they talk about us, the more people come to see our shows. So you don't have to be a marketing genius to figure that out. And so I think it's pretty clear that they're interested in just promoting themselves. Obviously, they always make sure that their names are spelled right in the newspapers. Their pictures are always in there. And no organized organization, religious anyway, seems to recognize these people. But there's some legislation works in a couple of places. Yeah, in fact, we're going to ban some recording practices. Do you have flipping in backwards tracks and things of that nature? It's legislation against what's called backtracking and back mapping. And what these groups are claiming is that there are hidden satanic messages that are put onto records, that if the records are played backwards, then the messages become clear. They've accused rock bands of that, and they want labels put on the records. The thing that's amazing is that at this point, to your mental health or something like that. Well, we're leading people down the wrong path.
What's amazing, though, is now they're hearing those same messages on Anne Murray and Glenn Campbell records. Då kastade man ju skit, för alla attributen fanns ju där. Det var ju blodregel, det var ju det här sex, man skulle ha sex överallt och parta, och det var droger. Det var ju så mycket som är förbjudet. Så de var ju ett lätt offer på det sättet. Ja, också. men Kiss bjussar ju på mycket grejer också. Ta Ja. bilder ihop med tjejer som inte täcker brösten och det. Ja, men ibland kan det ju vara situationer där de inte behöver göra det. Det är lättare. Nej, men jag tänker på de här bilderna med tjejer som har spindelväv. Ja, men det var ju fina bilder. Ja, absolut. Men det var ju lätt måltavla som du säger. För en 9-åring var det ju väldigt uppläxande att man så där ska en kvinna vara i spindelnät och hotpants och liknande grejer. Så att det var ju så vi växte upp. Sen fick vi reda på det sen att så var det inte. Nej, så var det inte. Men tittar vi... Det här börjar ju låta som postorderkatalogen när de växte upp. Ja, men tittar du på 70-talet, hur hade man kvinnorna i tidningen och banden som i poster? Ja, de skulle ju vara avklädda och så. Jo, men om du kollar på Gina, han sitter på shoppen, så har han, vad hette hon, den här tjejen som han hade med där? Ja, just det. Hon hette Star Stone, va? Hon gick ju bort sen tyvärr. Ja. Blev ju inte så gammal. Nej, men hon var ju fin. Ja. Ja. Vi har ju bra minnen till det. Det var ju inget konstigt. Nej. Men det är det jag menar, det bjussas ju liksom. Det är ju lätt offer att ta de här grejerna. Ja, här sitter en demon och så en jättesöt tjej. Han kommer äta upp henne typ här nu. Och så tänker du Paul Stanley där också. Och så kommer Catman och dreglar och har sig där också. Fy fan. Det är så omoraliskt alltid det. Uff. Det är läskigt. Så att, nej, nu får vi bränna skivorna jag har hemma. Ja, så att det vart ju till och med så långt att de här pastorerna då började ha bålbränning för skivor. Ja. Och det är ju så sjukt, för det får mig att tänka på bränningar som man hade i Tyskland. På 30-talet? Ja, eller? när man tog bort böcker som inte var bra. Jag brukar ibland skoja med Oskar som hjälper till i butiken när vi har dåliga grejer. Att Oskar, jag tar fram en sån här gammal kruka, natsekruka, så får du den på huvudet, så gör du en liten plastbränning ute på gatan där. Så kanske vi får lite uppmärksamhet på det sättet. Men man kan ju skoja om det, men det är ju egentligen rätt så fruktansvärda saker. Ja, men alltså de uppmanar ju ungar alltså att kasta kissskivor och kissmerchandise i de här bålen alltså. Men det som jag tänker mest, det är väl ungefär det som hände sen i Sverige. Det är ju den här censur. Det är ju det handlar om i grund och botten. Censur, att det här är farligt och sånt här. Jag vet inte, hur var era föräldrar när ni köpte grejer på 70-talet och kom hem med de här grejerna? Eller tidigt 80-tal när ni, Johan Wallin och Daniel var kvar. Var era föräldrar på er om skivorna överhuvudtaget? Nej. Och tyckte att det här var farliga grejer? Ja, mina föräldrar var väl mer så här att du ska passa dig för de här pingstkyrkan. Lyssna på musik, lyssna på musik och sådär, och tänk själv. Men för min pappa till exempel, han är ju född i en liten by i Lapplands inland, och där stormar ju frikyrkan in som en storm när han var 10 år. De var elaka, hotfulla, väldigt sådär. Så han gick emot det där, och det gjorde hans pappa också. Men hans farfar var pingstpastor, så det är en djup schism i släkten. Där min farfars far då var pingstpastor och han blev pappa. Det är en lite intressant grej, för han blev ju pappa då, min farfars far, när han var över 70 år. För han var ju högt, så han fick ju lite möjligheter då. Så det är skönt att veta att blodlinjen, man är viril länge i alla fall. Ja, det är lite Gene Simmons i det. Men det som slutade med, min pappa var ju lärare då i över 40 år, och det slutade inte värre med att pappa hade ju sina egna farbröder i skolan som var väldigt kristna och fina. Men det blir ju konstigt. Ja, vad säger farbror Bernt på den här frågan? Jag är lite nyfiken, Daniel. Om du kan, för jag butchar ord här, men jag gör mitt bästa så kan du få rätta mig.
Är det uppe i dina trakter som lästandianerna eller lästandioserna? Ja, det är till och med högre upp. Då är det uppe i Norrbotten. Det är ju mer mot där borta där Marko är uppe i Finland, fast på svenska sidan. Alltså riktiga Lappland? Ja, det är riktigt långt upp. Vad heter de? Lästadianer. Är inte det som har kommit en film nyligen? Jo, det har kommit. Ja, en film, ja. Och det är ju de är ju lite spännande, eller hur man ska uttrycka sig. Ja, jag vet inte om något religiöst är spännande. Du får inte mig att tycka att något... Det är nog ganska bra att vara högt uppe i en sån där religiös förening. Då kan man leva som en rockstjärna. Ja, du tänker så. Ja, men Gene Simmons, han hade nog gillat att vara sektledare i någon av de här grejerna. Han skulle passa bra som pastor. Ja, det tror jag. Ikväll är det lick it up. Musik är ju alltid en viktig del också i den här typen av föreningar. För det förenar, och de använder ju musik för att liksom få ut sina budskap och hela den biten. Så att, oj. För att, om jag säger min uppväxt är inte religiös överhuvudtaget och min mamma är inte alls. Jag har ju växt upp med mamma och sen styvpappa, så att det är inte det här religiösa överhuvudtaget som har påverkat mig. Så att jag har fått tycka precis vad jag vill egentligen. Och lyssna och ta till mig. Aldrig fått några censur. Alltid tänk själv och sånt där. Och jag tycker det har funkat bra. Sen kan kanske några tycka att det har gått snett när man har blivit så kissgalen som man är fortfarande. Men jag trivs i det i alla fall. Ja, för jag har ju samma bakgrund också. Jag har ingen moral hemifrån. Det är ju till och med som min morsa vet vad Kiss är och vet vilka låtar och såna här saker. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg om jag har berättat det här någon gång, men hon var inne i en klädbutik. Hon är alltså, hon blev 86 i år. Hon var inne för något år sedan och så spelade de Heavens on Fire i den här klädbutiken. Så stod det en kille som var typ 27 bast där. Hon bara, ja, det här är Heavens on Fire med Kiss och han höll på att ramla omkull där inne. Varför då egentligen? Det är... Problemet med äldre kompisar och föräldrar som man har, det är ju det att de tappar filter. Alltså, vad då menar du? Ja, men alltså att de bryr sig inte och kan säga precis vad som helst i fel situationer bara för att de har alltid tyckt så och det har alltid varit så och det ska vara så och det finns ingen annan sätt och de är inte sugna på att omtesta sin sanning. Alltså de har fastnat i någonting som är ibland förlegat och de säger det hela tiden. Det har jag några äldre kamrater och även en förälder som den förälder jag har kvar som man tänker på, ja men låt dem hållas, men där vill jag inte hamna när jag blir gammal. Men Johan, hur var dina föräldrar då? Vi hoppar till dig, Bernt. Ja, alltså morsan sa väl inte så mycket, utan det som jag tror farsan stördes kanske inte så mycket på just musiken, men det var väl image. Volymen. Ja, det också, men just att han, jag kan ju minnas typ 85-86, då var jag jättestort Mötley Crüe-fan och Cedar of Pain-eran, där han stod och tittade på affischerna så frågade han till slut, är det där män eller är det kvinnor? Mycket bra fråga. Ja, alltså, det är 4 karlar. Herregud, sa han. Ja. Och så vet jag inte om ni minns den här Okej-posten när Paul Stanley står, när kan han ha kommit, 85, 86, med hans håriga bringa och så har han typ så här typ färgsnören över, men alltså och farsan sa det, gillar du det där? Ja, vadå tyckte jag liksom. Ja, men var han orolig att du var på farlig väg här alltså, vad fan, det är ju en halvnaken kar. Ja, men så är det ju Paul Stanley, Kiss. Sa du inte så? Han ser väldigt attraktiv ut. Ja, men han störde sig nog. Han var nog lite orolig över mig. Men sen på senare år, nu så när han kommer att hälsa på så brukar han brukar vilja titta på Globen 96 på DVD. Jaså? Ja, varför just Globen 96? Nej, jag vet inte varför. Han bara, har du några nya Kiss-DVD-er? Ja, så jag har massor. Ja, men den här Globen... Han frågar frivilligt efter ja, det, alltså. Jag sa det, vad i helvete har hänt? Ja, nej, han störde så väldigt mycket på imagen. Och så hade jag ju som sagt varit hem och skola, eftersom jag gick ju där nere i huvudstaden på skola. Så det var ju att vi fick ju inte gå med hårdrocks-t-shirtar.
Vi fick inte ta med oss Okej-tidningar för vi bytte ju posters med varandra. Och så klippte man ju ut bilder och sådär. Och det ville ju inte de på skolan eftersom de var ju farliga. Men att spela av alla kulor och en liten skitunge som inte kunde spela kulor, det var helt okej. Alltså. Ja, men då är det business. Då är det business. Det är verkligheten. Så det var väl, så hemma har det väl varit mycket att, eller från pappas, farsan är född 52. Så han hade väl lite svårt kanske för just hur de såg ut. Men det var ju aldrig något prat om att de var djävulsdyrkare eller att jag skulle bli knarkare eller kriminell. Det var ju mera på skolan där de hade predikan om det. Ja, så där hade de synpunkter på att du kunde bli kriminell då? Ja. Vi skulle bli missbrukare innan vi var 15. Nej, men det här var lite fascinerande för att det som du berättar, Johan, för jag fråga, först och främst, lever din pappa fortfarande? Ja, absolut. Ja, bra. Ja, han ville ju se på Globen 96, sa han. Ja, men jag förstod inte om det var nu eller om det hade varit... Ja, det är fortfarande. Men jag tror att det handlar väldigt mycket om Paul Stanleys bisexualitet helt enkelt, eller det som utstrålas. Oj. Vad är du nu? Vad är det här för djupt vatten här nu? Ja, nu ska du få höra här, Marco. Har du erfarenhet att Paul har varit stött på dig? Nej. Vinner då. Får jag avsluta? Det är ju mer troligt. Innan ni hoppar på mig och försöker få mig att säga saker jag aldrig har sagt, så ska vi ta och klara av lite grann. Det var ju väldigt inne under den här tiden på 80-talet med bisexualitet, därför att det var verkligen precis på gränsen till vad etablissemanget tyckte om eller godkände. Det var okej att folk var bögar och det var okej att folk var lesbiska till en viss nivå. Men om du var bisexuell, men då var det farligt för alla inblandade. Och är man då osäker på sin egen sexualitet, då blir det jobbigt ifall du har en snygg karl som dessutom utstrålar saker till båda lägren. Nu gör han ju inte det längre, men han gjorde det då. Alltså, du såg sådana saker i Paul Stanley-bilden? Nej, men jag tittar i backspegeln nu. Jag har kvar den posten, så jag ska ta en diskussion med pappa. Jag tror att hade du den posten också på väggen, Bernt? Jag vet inte vad det här är för posten. Men jag nu. men jag tror att det är väldigt viktigt. För många så är det viktigt att vara säker på sin egen sexualitet. Och blir man osäker på den, då blir ju allting runt omkring hotfullt istället. Jag säger inte att det är så med din... Om vi ska koppla ihop det här till pastorerna här nu igen. Så har du... Kan inte Bernt få berätta vänta. Om man säger, jag ska bara koppla ihop det där han påstår om nu, om det här bisexuella Paul här nu. Som vi känner inte igen det där riktigt, men nu tror vi på Bernt här att det är bisexuell Paul här. Och då är det ju ännu en sak för de här predikanterna att bli upprörda för att det är en demon i bandet. Det är en rymdman och en som kan bli katt. Och sen har du han det här bisexuella fan som strutsar omkring där och håller på med läppar och sånt här. Det är ju ett ondskefullt band och det kan ju fördärva oss ungdomar totalt. Ja, men sexualitet, och speciellt ifall man får eller uppmanar ogifta ungdomar till sexualitet innan de har gift sig. Det är ju hemska grejer i vissa hårda kristna kretsar. Så att om vi nu pratar om amerikanska frikyrkor. Men hur var det med dig då? Växte du upp i ett kristet hem? Precis som ni andra. Jag har ju jag har ju växt upp i ett sekulariserat hem. Det vill säga min mamma var inte ett dugg religiös. Pappa var definitivt inte religiös. Och det har ju sin tur gjort att vi har inte haft någon laddning på det överhuvudtaget. Utan när jag växte upp så var religion, det var ju ganska ointressant. Det var inte för jag tror att det var nog det för de flesta oss som växte upp på 70-talet, att det var ingen som brydde sig. De här predikanterna där, de hävdade ju att Kiss var väldigt farliga och sånt här. Så hade de en låt som de refererade till ofta många gånger också. Det var ju God of Thunder.
Ja, men det var ju så att Kiss stod ju för bunden djävulen, för det sa man ju, och präster talar ju sanning. Det var ju bara så. Och på den tiden fanns ju inte det här demot med Paul Stanley ute. De hört hur kärlekskrank den var egentligen från början. Men eftersom det här var ju så att säga män, för det är alltid män, som hela tiden var väldigt säkra på sin sak och väldigt säkra på sin sexualitet. Och det är klart att i så fall, om de visste hur det var, då stod ju Kiss i förbund med djävulen, hävdar de. Och det var ju många som liksom kände att ja, men så kan det vara. Jag har blivit lurad utav Kiss, jag ska elda upp mina skivor. Jag ska sönder dem. Men varför var det så för? Varför lyssnar man på de här farbröderna som bara ville ha dina pengar? Ja, men det är väl det här att du har väldigt mycket kristna människor i USA och religionen är väldigt viktig. Jo, men bara för att man är kristen så är man inte dum i huvudet. Det är ju det. Nej, men det finns alltid de som utnyttjar de svaga. Och svaga finns det väldigt gott om svaga människor. Ja, så att det går med, för det här är ju det som är som sekter och grejer. Men frågan är, det började ju på 70-talet, 78. Där 77-78 började. Men jag undrar om det inte var som värst när det var 82. För då fick de ju väldigt mycket skit och det hamnade i tv och nyheter. Och som vi pratade tidigare, Kiss fick ju försvara sig hela tiden. Har ni sett de där klippen? Ja. Plus att det var ju många konserter de hade protester utanför där också. Och många av konserterna var det ju folk med såna här plakat liksom och såna grejer. Det som var lite roligt var ju att det hängde ju i ett par år. Men det ser ju lite patetiskt ut när de står och protesterar utanför en Asylum-konsert. Där Paul Stanley glider upp i en gyllene mantel. Men det fanns där också. They've made all sorts of issues out of that. Everything they said about us is right. So? Kids in service to Satan. Anything you want to say about... See, I can look at this microphone over here, and I say that that's a microphone. You, however, have the right to look at it and say whatever you want about it. That's what this country is all about. So if you see us as some kind of demonic outer space aliens, that's your prerogative. But, There is no but. There is only the freedom to do whatever the hell you want to do. Oh, you can say heck. Whatever you want to do in this country, short of stepping over your line of liberties and freedoms. Mm-hmm. So if you try to stop me from doing what I want to do, I'll sue your butt off. okay, their position is they don't think that they should have their kids exposed to your lyrics. Become better parents. Do whatever it is that you want to do. In other words, their right of stopping other people from doing what they want to do stops when they leave home. You want to be a better parent? Be a better parent. You want to censor your kids? Do it at home. You come in the outside world, everybody's got a right to do whatever they want to do. Det är bara bevis på att de fattar ju ingenting. Men det var väl mycket också att loggan var så enormt stor på Asylum-turnén. Kan det vara det retade de. Men liksom, vilken farlig kille i rosa handskar och... Ja, därför att han förförde. Han kanske var lite för gay. Ja, det var ju det som Bernt pratade om här förut. Att han var ju sån här hybrid, eller vad ska vi kalla det för? Ja, men androgen. Ja, androgen. Tack. Men vi har ju sett såna här demonstranter. Sista gången jag har sett en sån där demonstrant, det var faktiskt när vi gjorde livesändningen från sista gigget i USA. Och då har vi ju Magnus, vår stjärnreporter, som går där runt. Då är det ju en jävla tokjävel som står med plakat. Nej. Jo, Kiss är farligt, det är djävulen och allt det här. 50 år senare. Och jag tyckte det var... Och så kommer Magnus säga, ja titta det är fulländat, vi har en galning här som står också. Det här är som det ska vara på Kiss. En fråga bara, är det något annat band som har råkat ut för det här? Alice Cooper Garanterat. Fick ju mycket skit. W.A.S.P. fick ju det i början. Twisted var ju där och de fick ju förklara, för då kom ju den här vad hette hon, den här kvinnan som ledde den här feministiska gruppen. Ja,
Hemmafruar mot rock'n'roll, ska vi kalla det på svenska? Ja. Få det. Var det inte frun till den här presidentkandidaten? Ja. Gore. Ja, Gore hette hon. Ja, Det var väl det här Bra. PMRC. Ja. Som det bara gjorde att skivor sålde ännu mer om de hade de här sålde ju dubbelplatorna eller trippelplatorna. Så att... Men var inte det den här tanten som såg till att dök upp på skivorna? Och att det är det de pratar om. Och att många olämpligt språk. Ja, men många artister ville ju till och med ha det här för det var ju lite tuffare. Ja, det räckte att du sa fack, så nu jävlar, nu kommer vi också få ett E. Fack. Nu fick vi 2 E till här. Nu har vi E överallt. Så att det är ju därför som jag tycker när man har sett, speciellt Motley Crue, när de kom hit 2005. Då var ju Tommy Lee, han var ju så glad att han fick säga F-ordet hur många gånger som helst. I Sölvesborg där. Han var så glad. Här får man säga F. Och då står svenska publik. Vad är det som är spännande med det? Då var det ju patetiskt istället. Och då vill han vill se tits. Någon i publiken ska visa tuttan och alltihopa. Det var ju väldigt korkat. Gubbsjukt. Ja, gubbsjukt och dumt och alltihopa. Ska inte han visa sin först då innan de visar sitt, eller? Ja, men den han ju visar på videos och alltihopa. Så hur vet du det? Det var ju han satt ju på Pamela där. Har du tittat på den? Ja, då var vursten framme och så sa han, titta, den var en rätt så stor vurst också. Så att han är välhängd. Jag tyckte den stod rakt upp och inte hängde, men... Ja, men det är ett uttryck. Men det var en stor bananböj i alla fall, om vi säger så. En guleböj. Vilket liv det var när den där filmen kom ut. Alltså. Låt Pamela vara, för att hon har finska ättlingar och grejer här. Så det finns en liknande... Det finns en ganska bra serie på Netflix om just det där, om Tommy Lee och Pamela, som är rätt bra faktiskt. Ja, den har jag sett och den är sevärd faktiskt. Det finns en liknande film om, vad heter hon då? Paris Hilton också. Ja. Så, kan man se mer oengagerad ut? Nej, hon är inte alls lik. Hon är som, vad heter hon, den här rumpan Kardashian. Ja, hennes sex... Hon har ju ingen talang på något sätt. Nej, hon hade inte talang för säng och ingen talang för skådespeleri eller någonting. Har du sett den filmen också, eller? Ja, den låg ju ute, råkar komma åt den. Ja. Jag laddade ner den, det stod att det var någon annan film och så tänkte jag, fan, den här var konstig. Ja, men nu lämnar vi snuskträsket där, för Bernt är chockad. Nu kan han bli moralens predikant här helt plötsligt. Han kommer att prata om Inga. Men vi kan ju säga så att, jag vet inte om de andra vet det, att Bernt, han har ju varit så här lite sektmedlem en gång i tiden, när han var med i de här hormonerna. Ja, men det var ju det här... Hormonerna eller mormoner? Jag brukar kalla dem för hormoner, men det är mormoner det officiella. Men det är väl där man får flera fruar och sånt, är det inte så? Ja, det var därför, Bernt. Jag tror det var därför han var med. Okej. Jag trodde du hade det nog med henne för fan när du hade ditt äktenskap redan. Ja, det här måste ju Bernt vidareutveckla nu måste vi få höra. Låt höra. Varför ska jag berätta? Ni berättar det här så bra själva. Jag tycker bara att det är otroligt fascinerande att ni berättar saker ur mitt förflutna. Men när du var inne på Kiss och drev... Vilken ålder var det här när du sökte till det? 1976. Men du var ju på Kiss-konsert 76. Ja. Ja, det var dina hormoner som styrde det där väldigt mycket. Där. Du trodde att det blir enkla ligg här borta. Nej. Fan, du kan ju inte ha gått från Kiss till hormoner helt plötsligt. Men tänk så här, Marco. 1972 så kom The Osmonds och de slog igenom med sin Crazy Horses och allt vad det var. Det var ju det tuffaste som fanns. De hade ju det var aldrig tufft, Bernt. De hade de här uniformerna som Elvis hade också. Kommer ni inte ihåg? Ja, men du lyssnade ju på Sweet och Alice Cooper. Hur kunde det gå så snett? Hur vet du gjorde en Lemmy. Lemmy vart hästtokig när han märkte att det var ju massor av tjejer i stallet. Shit, här ska jag gå med i. Och då lärde han sig rida och så fick han mycket tjej. Det står i hans White Line Fever-bok där.
Det var det enda orsaken han gick med i hästklubben. Ska jag sitta här i en kisspodd om ondska och berätta om en religion? Ja, hur ondskefull du var. Det är inte så stor skillnad mellan ondska och mormonerna. Du kan förklara varför. Kan du inte förklara för mig vad som är ont med hormonerna? Jag har en kamrat som var med i Kiss FAQ, den här amerikanska podcasten, som länge var med. Man gjorde många avsnitt med oss. Ja. Och vad hände sen? Eftersom han fick jag insåg att han var mormon. Ja. Och så började vi prata lite grann om diverse värderingar. Ja. Men, utan att gå in för mycket i detalj, men deras värderingar skiljer sig ganska avsevärt av jämfört med normen för en medelsvensson i Sverige. Och det var lite svårt. Så han försvann. Ja, vänta. Han var med i Kiss FAQ som mormon och fick prata om Kiss. Men det sket sig inte av den anledningen utan för att han ville ligga. Eller? Men när man pratar lite grann mer intrikat med den här killen så insåg man att svenskar är från Mars och mormoner är från Venus. Ja. Jag kan berätta hur det var för mig. Jag var väldigt kort. Nej, men det här är långt. Det förstår ni väl? Du får kapa det till 2 minuter det här. Ja, jag träffade 2 stycken fantastiska tjejer i Köpenhamn som kom och frågade mig om Gud. Och jag sa, jag är inte intresserad av Gud. Ja, men Gud lever, säger de. Nej, så det gör han inte alls det. Har du hört talas om att Jesus gjorde ytterligare en predikan efter bergspredikan? Det gjorde han i Sydamerika. Och där fanns det vita indianer. Nej, så det visste jag inte om. Men vi kan komma hem till dig så kan vi prata om det. Prata? Ja, det kan ni väl göra. Så att de kom hem till mig och pratade om det här. Varför bjöd du hem dem för? Vad var tanken egentligen? 2 brudar. Ja, precis. Det var 2 brudar. Ja. Det var det jag ville få svar på. Ja, det var 2 brudar, de satt i min soffa. Vi pratade om vita indianer och att Jesus faktiskt hade haft ytterligare en predikan. Och sen så drog han iväg. Alltså, hade din mamma bakat en blåbärspaj också? Nej, du har inte sett den filmen. Jag började få de vibbarna här nu. Vadå, American Pie eller? Ja. Nej, inte American Pie. En läskig skräckfilm. Jaha. Jag kan ju säga till exempel där det kommer 2 mormoner och hem till en Bernt och Bernt bjuder in dem och de får inte gå in om det inte är en kvinna hemma. Nu får inte jag avslöja för mycket, men jag tror de flesta vet det, men han säger att det är en kvinna där. Och det luktar blåbär och allt fint. Blåbärspajen kommer snart och sen får man se filmen därifrån. Det är lite Bernt-varning på den. Nej, men jag tyckte att det var intressant att de hävdade de här grejerna. Och sen så hävdade de en annan sak som var väldigt fascinerande. Och det fanns en person som heter Moroni som de sa var en ängel. Det tycker jag också var fascinerande. Och de sa att det fanns en kille som heter Joseph Smith. Och han i sin tur, han hade fått en uppenbarelse av den här killen Moroni. Att han dels fick se de här metallskivorna med text på. Som i sin tur vart Mormons bok. Och jag undrar fortfarande, var är de här skivorna någonstans? Hade mormoner vinyler? De måste ha haft det. Fan. Det var så mycket frågor som jag inte fick svar på. Då sa de att jag kunde följa med dem till kyrkan så skulle jag få alla svar på alla mina frågor. Då gjorde jag det. Men jag kan ju berätta en sak. Jag fick inte svar på några frågor överhuvudtaget. Inte en enda. När gick du ut sen då? Ur det där? Jag hängde med dem 83 och gick ur slutet på 83. Men du sa att du började 76? Nej, inte med det. Ligga alltså. Nej, men sa du inte det tidigt? Jo. Det var ju 76 när du hade sett Kiss och då var du en hormon. Han låg med över 6 år och sen gick han med mormoner och sen gick han ut. Jaha, men då förklarar du varför du ser på Winnie på ett helt annat sätt också. Du var ju förhörd av hormoner överallt här då. Men Winnie hade varit hormon. Nej, men att du ser honom på ett helt annat ljus än vad vi andra kan se.
om du gick ut i slutet 83, då har du, det är ju den perioden när han var i Europa ju. Ja. Ja. Men det som jag tycker fortfarande är lite fascinerande, det är ju att året efter, då dyker det upp ett gäng snubbar som vi aldrig har sett i Sverige och som har bott i USA hela livet. De är helt plötsligt är med i uttagningen till Melodifestivalen. De vinner den. Jaha, du menar de där? Var de hormoner? De hade gyllene skor. Det förklarar ju mycket. Rickard Herrey, när han blev populär, han struntade lite att han var hormon ett par år där. Han var ju jätteduktig dansare. Han hade lite roligt. Han hade lite roligt ett par år där, Nej, men det är som så här med hormonerna, att du får inte ta droger i någon form. Och du får inte ha sex för äktenskap eller någonting sånt. Jag kan ju bara säga så här, ifall någon nu som lyssnar med ett halvt öra hör Bernt Månsson är hormon. Nej, det är han inte. Han gick ut när han inte kom på att han inte fick ligga. Precis. Men däremot så kan jag säga att det var väldigt mycket fantastiska, fina människor där inne. Men det har ju ingenting med någonting att göra, utan det som brukar provocera människor, det är ifall man pratar om mormoner eller om man pratar om Jehovas vittnen. Då brukar det bli fart på folk, kan jag säga. Jo, de brukar... Nej, men alltså, alla de här föreningarna har ju många fina människor, drivna, målmedvetna. Men sen finns det ofta en mörk sida där man inte tolererar avsteg från den sanna läran. Och då kan det vara hård bestraffning, det kan vara allt möjligt. Det räcker med att titta på den här Knutby som är liksom är... och de är ju pingstvänner. De är ju pingstvänner, tror jag, Knutby. Japp. Och där kan man ju se att det gick ganska snett. Och det är ju inte länge sedan, det kommer vi ju alla ihåg när det hände. Ja, men lite snett kan det alltid gå, så att det är ingen fara. Det finns ju två saker som jag tycker är intressant med hormonerna som vi alla håller på med lite till mans. Det var ju hormonerna som började släktforska, alltså på en mer industrialiserad skala. Det var ju de som tog fram de första programmen för att lägga in avlidna släktingar och sånt där. Och sen har de en annan intressant grej. Och det är det här årsförrådet. Vi snackar om att vi ska klara oss 72 timmar utan ström och vatten. Ja. Inte mormoner inte. De har ett årsförråd. Och känner ni några som är mormoner, be lite fint och försiktigt att få titta deras ettårsförråd. Och ni kommer bli otroligt fascinerade över hur mycket grejer som går åt i en familj med två barn och 2 vuxna på ett år. För det finns den där källan i en sån här Ivar-hylla. Ska vi släppa hormonerna nu? Ja, vem var det som började? Det var inte jag. Men vi skulle ju bara få... Det var mycket, vi har pratat så mycket religion i det här avsnittet hittills. Ja, och då ska vi ha in mera. Plocka ut... Nej. Jag ska gå in på den här... Att Kiss var ju dåliga på att dementera de här grejerna. Det är klart. Tror du att det var en tillfällighet? Varför tror ni att de var det? Ja, men de fick ju sitta i tv-soffor och prata om det här. Det var ju ingen som kallade dem, era nya skiva Creatures of Night är så himla bra. Kan ni sitta och berätta om den här skivan? Det var det ju ingen som sa. Men ni har haft protester mot era konserter. Ja, då satt ju in där. Ja, det har vi haft. Och sen kan ni också köpa våra nya platta. Det var ju ett sätt att komma ut i tv. Var det Bill O'Coin som tyckte... Nej, han var med fortfarande. Nej, han var borta. Ja, han låg väl på sluttampen där. Ja, jag tror han var borta. Var det inte då de hade den här Paul Stanley psykolog som manager ett tag? Ja, lite senare kom väl han. Det är väl han som Roger ska göra ett specialavsnitt av. Hette Jensen, Hilsen. Ja, som jag hittade en bild på. Han såg ju riktigt galen. Ja, men... Hur fan kunde Poppa lyssna på honom? Han var efterlyst i många år. Ja. Men det förvånar mig inte. Nej, han hade väl förskingrat lite pengar och lite annat. Ja. Ska vi lämna Kiss och USA där och gå till det svenska perspektivet och folkhemmet? Ja, men hur den kämpade mot hårdrocken. Men Marco, vi har ju varit i mitt folkhem redan. Ja, ditt folkhem. Men vi kommer till det här typiska 70- och 80-talet, de här trygghetsnarkomanerna. Där vi fick uppleva att vi fick inte se Lick It Up på måndagsbörsen. Väldigt stor besvikelse. Där satt man och tittade och inte fick man se Lick It Up. Nej, vad berodde det på?
Var inte det för våldsamt eller sexuellt eller vad var det för någonting? Nej. Kvinnorna utnyttjades. Det var den som var programchef för SVT som hade sett Kiss på Hovet och tyckte de var så jävla dåliga så han ville inte ha med dem i programmet, den videon. Var det den här, vad heter han, Dabrowski eller vad heter han? Jag kommer inte ihåg. Jo, det är alltså... Det är Kjell Dabrowski vi snackar om som var producent för Måndagsbörsen. Han hade varit på Kiss-konserten på Hovet och gjort Vad gjorde han där då? Nej, han var ju där som åskådare. Han tyckte det var så jävla dåligt. Men de ville ha med Jeans intervju och så bara, nej, det här Lick It Up, det är ju bara skit där. Så det var han som bestämde det man sa, det var ju att det var sexuellt och det var perverst. Och ja, fast det är inte riktigt sanningen. För det var väl Jonas Hallberg som gjorde intervjun och han hade väl ingen talan. Nej, han hade ingen talan. I lördags så hade vi i Stockholm på Isstadion besök av hårdrockgruppen Kiss. De har varit aktiva inom showbusiness i 10 år och de har en del rekvisita på scenen, till exempel en stridsvagn hade de i år. De brukar ha nazistsymboler och en gitarr som ser ut som en köttyxa. Och de har hittills varit sminkade i hela ansiktet. Det var de inte i år. De har haft en mycket ung publik. De har varit nere i 8-9 års åldern. Och Kiss har varit spolade konsekvent av en enig musikkritikerkår. Jag fick ett samtal med Gene Simmons som är befälhavare. Och då lät det så här. I understand sometimes the critics don't appreciate what you do in Kiss. That's good. The more critics don't like us, the more the fans like us. Yeah? Is there really a connection between those two? I think so. I think that fans can inherently spot when you're honest about something. When you try to foist something on the public, it may work for a year, it may work for 6 months. But people instinctively know when you're honest about what it is you're doing. It may not be popular with the critics, but people people don't really care what it is that critics tell them they should like. From movies, I know Star Wars all over America was panned, that it was childish and it wasn't serious, but people don't care about that. They want good entertainment. But if you're honest, wouldn't it be wonderful if you had both the audience and the critics? The love of both? Yeah, it would be nice. Yeah. Because critics are also people. But they're not so important for you. No, but the critics that I don't care about are the critics who consider themselves more than people, who consider themselves, quote, above the people, Gods. holier than thou. In other words, that they know a little bit more and let me educate the masses, that sort of attitude. The holier than thou attitude doesn't work with me. If a critic is a person, I would love to have him enjoy the show as much as everybody else. But sometimes critics are like magicians. Sometimes magicians can't appreciate other magicians because they know too much. You don't appreciate the magic. Let me ask you another thing. What emotions do you like to provoke? I mean, what feelings would you like to see the audience have when they leave your concert? I would be proud if you let us do the show and then you take your girlfriend home and you do the encores with them. I would love it if you get aroused, if your heart beats faster, if you sweat, if you forget about the traffic jam outside, if you forget that your parents or your teachers or your boss is giving you a hard time for 3 hours, if you forget about that stuff, then we've done our job. I go to soccer games and football matches for the same reason. I don't know that it means anything more than it makes you forget about it's a legal high. It makes you forget about your problems. Yeah, people say that you are, violent, that you are provocative, that you have the Nazi symbols and stuff like that, in spite of the fact that you are Jewish. There's something strange in there, don't you think? Yeah, yes, it is. I mean, how come? How come they get? I mean, you want to provoke people, don't you? Sure. Why? In the same way that Beethoven. Yes, I read books. Yes. In the same way that Beethoven, when he saw the apathy that existed in his time, decided to write music that wasn't Baroque and oriented. So he came out with da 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 da, so that people would wake up. Yeah. Because an audience that doesn't get either aroused or doesn't have their heart pumping more
then you as a performer have not done your job. But why do you have a tank on the stage, Gene? We're big boys and we like big toys. Is that the answer? I mean, what is it? Do you think we want to go to war with somebody? I don't know. To me, it looks like a part of the U.S. Army, parade on the 4th of July. But it's not what you have in mind, obviously. It's interesting that you pointed that out, because when I see a parade, I don't necessarily think of any military this or military that. But the truth is, if we've done anything to people, it's make them happy, tank or no tank. And we use all kinds of symbols that can be construed as, we use explosives during the shows. Incidentally, there are certain rules in this country that prevent us from doing the explosions, but in the U.S. tour, the tank actually fires and blows up part of the sound system, and we've got explosions all over the stage. Now, who in their right mind is pro-war? Sure, and that's why it's so, confusing. But I don't think it's confusing. It's not confusing to the fans. Is that true? Incidentally, why are you wearing more makeup than I am? Men han, Jonas Hallberg har tyvärr gått ur tiden, och jag tror att det var förra året. Precis, i fjol. 80 bast. Det var rätt så nyligen faktiskt. Ja. Han har jag träffat. Och han är lika träig privat som var på den här. För jag träffade honom på tunnelbanestationen i Fridhemsplan, och jag kunde inte låta bli att gå fram till honom och säga så här: jag tittade på dig när jag var liten på måndagsbörsen, sen var jag skoltrött som fan på tisdagen. Men han bara skrattade där och hade sig. Vi, en del andra av oss, vi som lyssnar på radioprogrammet Spanarna, som jag fortfarande gör, han var ju lite träig även där, kan jag säga. Så att ibland då, för han var ju en av de som var med mest under ett antal år, och de gångerna som han av olika skäl inte fick vara med eller kunde vara med, då var programmet lite roligare, inte så träigt. Nej, men han hade ju ett speciellt sätt, om man säger så. Det är mycket. Men ska vi titta på det här moralpanik i Sverige, för den har vi alla blivit drabbade av, som kom på 80-talet där. Du har ju Studio S, videovåldet som drabbade oss. Det var ju fruktansvärt, det här med motorsågsmassakern. Ska 11-åringar få se sadistiska våldsfilmer på video? Ja, god afton och hjärtligt välkomna till kvällens Studio S. Som ni redan märkt så ligger vi lite senare än vanligt med kvällens direktsändning. Och detta helt enkelt därför att vi kommer att visa en del otäcka våldsinslag i det här programmet. Och detta helt enkelt därför att ni själva ska bilda er en uppfattning om vad som nu hyrs ut i affärerna. Ni som vet med er att ni har svårt att se våld på film, titta inte på filminslaget, men följ gärna diskussionerna. Ni som har barn, låt inte dem sitta uppe och titta på det här. Det tycker jag kan vara onödigt. Och det sista gäller naturligtvis också er barn som kanske sitter själva och tittar på tv nu. Kryp ner i sängen och lägg er. Och sätt på tvn på lördag klockan 6 i TV2. Därför att då visas ett ungdomsprogram som handlar just om det här, nämligen om video och våld. Och det programmet innehåller inte lika hemska bilder som det som vi kommer att visa här ikväll. Det är alltså en marknad det handlar om, en marknad med videokassetter som har tagit ganska stor fart, som vi kommer att höra mycket om senare i programmet. Och det är ju enkelt det hela, man köper en kassett eller hyr en kassett, är allt det vanligaste i en affär. Man har en videobandspelare, man stoppar in den här kassetten i bandspelaren så här och sen så trycker man på den där knappen. Kassetten har man hyrt för
25-40 kronor och sen kan man alltså sitta och se långfilmer till exempel som den här. Den här som vi såg, den började ju ganska gulligt som ni märkte själva. Men sen så blev den skrämmande otäck. Och det är någonting som ganska väl illustrerar videomarknaden idag. Ja. Vad hände efter det när de tyckte att den Jo, det som hände var ju att alla ungdomar letade ju upp filmen och tittade på den. Ja, det var precis som den där labeln som de hade på kassetterna på 90-talet. Ja, då såg man ju Django och alla de här farliga spagettivästarna och det var ju livsfarligt. Desto mer blod det var på omslaget och läskigheter, desto bättre. Och många av de där filmerna var ju så jävla dåliga. Usch vad dåliga. Allihopa ska jag säga. Ja, det finns guldkorn. Då får jag veta att så ska jag se Django är ju original Django är ju ett guldkorn. Spagettivästen guldkorn. Ja, jag vet den där killen där. Ja, fast Motorsågsmassakern. Nej. Jo, man kan se det. För jag tycker det lättiga är den att jag vet inte om vissa är skådespelare eller inte, eller om de är så här psykiskt konstiga vissa. För att jag får en känsla så här, är det så här texttricks som har hittat eller inte? Men det är som den baseras väl på Ed Gein, tror jag. Okej. Ja, han var ju inte riktigt klok. Men det som jag tycker är fascinerande i det här, det fanns dels en videobutik som låg på Malmskillnadsgatan. Vänta, då ska vi se. Vad gjorde du där? Nej, inte Malmskillnadsgatan. Men förlåt, det fanns en videobutik som låg på Mäster Samuelsgatan ganska långt ner mot Birger Jarlsgatan. Typ bara hål i väggen. Och de hette VTC, Videotape Center. Och de hade alltså köpt in på olika mässor filmer för att kunna visa på VHS. För de insåg att det fanns, folk hade videobandare, men de hade ju ingenting att spela på dem. Utan det enda de kunde göra var att spela in hockey och fotboll och sånt där. Men så att de här filmerna som det står VTC på, det var ju deras filmer som de tog och hade klipp och snuttar ur. Och det gjorde ju att den här butiken, den slog ju rekord hur mycket som helst, och de började hyra ut sina filmer till andra videobutiker som också insåg att fan, det här är ju bra. Ja, för de fanns inte hos alla. När man började hyra så var det de här klassikerna, Hajen och sånt där. Det fanns inga läskiga filmer. Nej. Sen dök de upp på Videoland, på Sveavägen. Jo, men från början då hade man ju videokranen i Hökarängen. Eller hur, Johan? Jajamän. Ja, just det. Ni hade någon sån här bootlegnisse där. Ja, det var började redan på den tiden. Han sprang med en långrock och VS-kassetter. Stod vid tunnelbanan. Öppnade han så här? Ja, vad ska du ha? Jag tar den där. Om vi säger så här, det som är fantastiskt med den tiden, och vi ska försöka komma vidare i samtalet, Bernt, vi ska inte grotta ner oss i detalj här. Nej, men du bara tog upp en väldigt viktig epok i svensk mediakonsumtion. Och så vill du klippa i det. Vad vill du säga? Du har ju sagt att de ökade i hyrde massvis. Ja. Nej, men att Sveriges Radio fick ju inte tag på några filmer. Det var ju det som var så intressant. Det var ingen som ville släppa från sig filmer. Men VTC sa, vilka vill ni låna? Ta för er bara. Ja, för de visste ju att det här är ju reklam. Ja. Och alla de filmerna har man ju sett tack vare Studio S. Ja, det är väl klart. Och Marco, den tiden fick du aldrig tillbaka. Det är ju riktigt usla saker. Ja, det är så mycket konstiga filmer. Men idag men idag så är det så pass fascinerande, för att de här, jag tror fan inte att det går att titta på filmerna, men i och med att du har askarna och det finns ett samlarvärde, du kan tjäna tusentals kronor på de här VTC-kassetterna från den här tiden.
Ja, för de hade ju bara såna där B- och C-filmer och D-filmer. Så den ena slakten efter den det andra. Det stora problemet som jag tyckte var att de klippte ju bort så jäkla mycket. Jag kommer ihåg när jag skulle se Cobra någon gång. Det var 1 timme och 3 minuter lång. Ja, men den var ju klippt jättemycket för den var ju jättefarlig. Och man bara så här, folk bara försvann utan anledning. Ja, men den var ju Roger. Man försvann i halvtimme. Man bara, va? Roger. Men det var ju en av hans sämre filmer. Så Marco. Society is breeding a new kind of criminal. It's also breeding a new kind of cop. Meet Cobra. He does the job nobody wants. Did you use unnecessary deadly force? I used everything I had. Do you know you have an attitude problem? Yeah, but it's just a little one. You think you would recognize me if you saw him again? The tall one? Yeah, the one that wants to kill you. Do what you have to do to get a lead on this maniac. And if I find him? Do what you do best. Stallone is Cobra, the strong arm of the law. Det är som så här att på den här tiden som jag pratar om, då fanns det ingen censur utav film på video, för det var frivilligt. Men sen Warner Home Video, de hamnar ju i en ganska jobbig situation med, för då hamnar man i den här tunga diskussionen om underhållningsvåld överhuvudtaget. Clint Eastwood-filmer, Terence Hill, Bud Spencer, allt sånt här som var underhållningsvåld. Det klippte man ju bort. Och Cobra är ett typiskt exempel på underhållningsvåld. Jag tror att det är en kvart som är borta. Och sen bara för att göra det hela lite snyggare så hade filmbolaget själva klippt lite extra. Därför att censuren klippte ju bara det som var obehagligt. Ja. Och då tyckte Warner Home Video att så där kan vi inte ge ut den. Så de klippte bort lite till. Mm. Men vad är underhållningsvåld för något då? Är det när man slår extra mycket? Och det... Ja, och det inte händer någonting. Sen tog ju Sverige sitt förnuft till fånga och den sista klippta och censurerade filmen är ju den utmärkta Casino från 1995. Det var sista gången. Ja, och vem har regisserat den? Vem har regisserat den? Är det De Palma eller är det han den andra juden? Vad heter han? Det vet jag inte om han är, men du har rätt i vem du är ute och far efter. Det roligaste är att det är alltså en otroligt seriös regissör. Det är Martin Scorsese som vi pratar om. Ja, Scorsese. Att han symboliskt sett var den filmregissören som fick sin film klippt som den sista vuxencensurerade filmen. Vad klippte man i den då? Ja, men han sätter han in och skruvstäd och vrid åt... Alltså ett huvud skruvstäd och så drar men det måste vi få se hur det går till. Ja, det tycker man ju, men det fick man inte. Ja, det finns en scen. Det ska man ju inte klippa. Det finns ju faktiskt en koppling mellan Cobra och Kiss också. Alltså, vad kan det vara? Filmmusiken, huvudfilmlåten. Det är skriven av Sean Bovars. Nej, är han med på den? Feel the Heat. Aha. Ja, just det. Jag har den på CD. Nu kanske Marco får lägga in ett klipp på Feel the Heat, för den kan inte jag. Ja. Nej, för jag har den på CD. Jag kom på det. Jag samlar ju på filmmusik. All along you knew it wasn't right. You were
samlar du också på filmmusik? Ja, det gör väl det. Daniel gör väl också det, och jag gillar samlar på mycket. filmmusik. Jag har Men alla... den här har ni inte. Nej. Bubbles. Gröna gubbar från YR. Jaha, det är den. Ja, just det. Var inte han inblandad i den, han på Okej? Hans Hartvig. Ja, men den borde man väl ha klippt i. Nu händer det något med Daniel här. Det är lite problematisk inspelning idag. Det är en bra dag i USA, verkar så. Har de klippt våra trådar? Det är för att ni kritiserar han Hans Hartvig. Hej. Jag har inte kritiserat Hans Hartvig. Jo, ni sa att ni skulle censurklippa gröna Nej, gubbar. det har ju varit störningar här. Nu fastnade Daniel. Vi får väl se vad som händer med Daniel här sen då. Men det här perspektivet då på Sverige. Vi hade ju Studio S. Sen hade vi han Sivert Öholm. Vad hette det programmet? Svar direkt. Ja, Precis. så. Ja. Och Anders är redaktör på en tidning, en av de många rocktidningar. Den heter Rocket, den som han ger ut, och den har hårdrock. Ja, det är den typ av rock som vi har läst rätt mycket om i tidningarna. Bland annat det amerikanska bandet W.A.S.P. We are Satans people, vi är Satans folk. Vi ska få se en del av det här i bilder som vi har fått från Barnjournalen, som hade ett team på plats när den här gruppen hade en konsert i Stockholm alldeles nyligen. Världens äckligaste rockgrupp, det kallar många den amerikanska hårdrockgruppen W.A.S.P. som besökte Sverige i veckan. För W.A.S.P. De hetsar upp publiken med ett våldsamt uppträdande. Vad tycker du om den här typen av hårdrock? Den är hemsk. Jag tycker den är fruktansvärd. Jag tycker det är rent ruskiga saker. Den målgrupp som man har här, det är faktiskt så här unga killar. Vad heter den? Olle. Olle. Köper du eller? Det finns en som är lite äldre. Kommer vi åt bilder här med? Har du sett sådana här tidningar och sett bilderna? Ja. I din artikel så går du in på den här fräcka showen där Blackie Lawless skriker I fuck like a beast. Och där han frågar som betyder? Knulla som en bäst. Som ett vilddjur? Ja, som ett vilddjur. Staffan Hillman. Du har ju också ett ansvar som journalist. Vad är det för ideal som du vill påverka de här ungdomarna till? De blir påverkade av din tidning. Kommer ni att skriva om till exempel den 17-åriga pojke i hamnstaden Northport som för 2 veckor sedan dödades i ett samband med sån här satanistisk hårdrocksorgie som han hade där? Blackie Lawless heter en av dem. Han är alldeles nyss utsläppt ifrån fängelse i New York, kan vi säga. Och den andra killen som spelar i den här gruppen, han blev avskedad på grund av fylleri från sin förra arbetsplats. Och den tredje fungerade som gigolo innan han var sångare eller musiker i den här gruppen. Där får vi stanna för ikväll. Och tack så mycket Anders och Monica Malmgren som får avsluta det här med en dikt. Varsågod. Gud som haver barnen kär, se till mig som 13 är och som varit på rockkonsert. Fula gubbar på en scen, rått kött käkar de och ben. Vrålar som besatt om sex, om hur djurets lustar väcks. Men jag fattar inget alls, när svärdet klyver flickans hals. Det står ej i Lukasbrevet, att de har såklingor i skrevet. Vart jag mig i världen vänder, blodet syns från deras händer. Så Gud, igenom 1000 watt, hjälp mig nu när det blir natt. Och man kan ju säga vad man vill om det, men Ja, vad vill du säga om det? Jag skulle bara säga att det var den bästa reklamkampanj de kunde ha fått någonsin utan att ha betalt ett enda jävla öre. Och Anders Tengner sa ju att prenumerationerna gick ju upp efter programmet, så att det vart positivt. Men var det inte Hartvig som skulle sitta där egentligen från början? Hartvig skulle ha suttit där, men han tackade nej för han visste vad det här skulle hända. Han visste vad som skulle hända. Han har levt i Tyskland så han visste precis vad som kommer hända. Här blir man narkad. Så att, välkommen tillbaka. Vi är inne på Sivert Öholm, Daniel.
En hyllningspodd till Sivert. Ja, så att det... och så går Anders Säng ner dit och inte förstår någonting. Nej. Men det som jag tycker att man försöker ju i alla de här programmen som är moralgrejande så försöker man hitta konstiga saker, men vi hittar ju sen i efterhand väldigt ruggiga personer i publiken som sitter där. Som har ju begått fruktansvärda brott. Ja. Och sånt här. Så att vi ska inte... producent. Ja, det räcker att vi säger så, producent. Och den andra var ju huvudgubben själv. Han har ju också gjort dumheter och sånt här. Så att de här... De är väldigt, det är det här att det är väldigt lätt att hänga ut någonting och så hittar man saker som är så löjliga och hitta på de här så att det är We Are Satans People och det är Fuck Like a Beast och så intervjuar man någon gubbe med någon gammal hatt och frågar och så ser han så här, det är ruggiga saker. Han vet det här. inte ens vad det är. Nej. Är det inte barn också med där? Ja. De har ju skrivit en dikt. De har ju skrivit en dikt som hon ska låtsas ha skrivit och läsa upp. Och den är ju riktigt usel om man tänker ut. Och hon har ju inte skrivit den. Hon har ju inte skrivit den. Och det är bara för att såga liksom Wasp. Men de här barnen vet inte, kanske inte ens vad Wasp är för någonting. Nej, det tror jag inte. Nej, de har ingen aning. Om jag säger det, vid den tiden så visste de flesta inte vad Wasp var för någonting. Men efter programmet? Vi hade läst lite i Okej, vi hade läst lite i Rocket. Det var det. Och sen hade man sett, och så hakade Barnjournalen på det här. Titta, här står Blackie Love. Ja, och det var ju så läskigt. Det var ju inte... Visst, det var Madame som man... Ja, man gjorde någonting på Madame. Som började blöda här vid halsen och sånt här. Och så var hon naken. Ska vi faktiskt ta och fingranska publiken i det här avsnittet av Svar direkt? För att det är ju på det här viset att de som är, som man kallar det för, huvudpersoner, det vill säga de som av olika skäl har blivit inbjudna dit, men de vet vilka de är. Men sen är det som så att många vill ju gärna sitta som publik i tv-inspelningar. Även jag har gjort det. Och även ni, mina vänner, har säkert också gjort det. Eller inte. Men, och det betyder att det skulle vara intressant att veta alla de här som är statister och som bara ska sitta där och vara fina. Vilka var ni? Och vad kände ni efteråt? Det skulle jag vilja veta. Ja, de var nog glada att få komma därifrån. De gick till skivbutiken och köpte debutplatta. Men det vart ju en stor succé utav det där, för att Wasp var inte så pass stora och sånt här där. Och jag kommer ihåg Bandjournalen och jag har ju sett Wasp i Stockholm. Och jag kommer ihåg min mamma såg det där pratet. Var det de du var så? Nej. Jag sa faktiskt nej. Sen har jag sagt efteråt att det var de jag var så att, Wasp har ju kunnat turnera år ut och år in i Sverige efter det här i decennier. Ett tag kunde de inte sälja ut en liten klubb i USA, alltså under flera årtionden. Men de har varit i Sverige år ut och år in. Och de har inte bara turnerat Stockholm, utan de har haft sådana här turnéer genom hela Sverige. Så till och med jag här uppe har fått se dem fler än en gång. Och det räcker att de säger We Are Satans People. Och bara, nu är de här mörka krafterna här igen. Och de turnerade ju nu senast med första skivan. Den skivan som skapade alltihopa. Och, den gillar ju du. Ja, det är den bästa Wasp-skivan tycker jag. Det är den bästa. Får jag då ställa en liten fråga till dig, Marco? Ja. För du kan ju se liksom publicity i det mesta. På den här tiden så delade man ju ut, det var inte köttfärs utan det var ju lövbiff som man delade ut ifrån. Om Wasp hade slagit igenom idag så är ju lövbiff väldigt dyrt. Vad hade man delat ut idag för någonting? Ja, jag förstår att du tycker att det är dyrt, men så farligt är det inte, Bernt. Och det finns olika kvalitet på lövbiff man kan köpa. Man kan ta irländskt, det är lite billigare då. Ja. För att Lady Gaga gjorde ju en klänning utav lövbiff ett antal år senare. Och hon hade väl kanske råd med det. Men var du upprörd då, Bernt, när du såg det? Nej, jag bara tänkte som så här att en del har ju gott om pengar och kan göra en klänning utav lövbiff. Och jag tänkte väl att det var väl tur att det inte var mina byxor som var gjorda av lövbiff, för det kan ju bli spännande. Men var det 84 det här programmet gick? Ja.
Ja, 84. Men det var ju samma år som de körde sin första konsert i Sverige på Glädjehuset. Ja, det var ju Barnjournalen var ju där. Ja. Det ser ju inte ett dugg farligt ut på Barnjournalen. Det var ju där vi fick se klipp från Glädjehuset. Det var ju det de visade. Jo, men var inte det samma veva som Kiss var här alltså? Jo, men då var Kiss det var lite snällare band då. Då var det djurtema. Då klarade de sig, om man säger så. Så att det var ju bara 6 och så spelade de högt och kunde inte spela. Men det är ju det här föraktet mot hårdrock har ju alltid funnits. Du har ju Motley Crue där, de fick ju förkopplingar till det onda med Shout at the Devil. Ja, det roliga är att han säger ju shout at the devil, inte with the devil. Nej, han säger ju motsatsen. Djävulen. Ja. Men det räcker det, för de såg ju farliga ut. Och så pentagram på det också, det gjorde väl inte saken bättre. Och så hjälpte det inte att Nicky Six var helt nerblodad. Sen kunde de aldrig förstå att alla kan ju inte sjunga såna här tråkiga psalmer. Det är liksom... Nej, det kan de inte göra. Sen finns det bra psalmer får vi lägga till, men alltså, man måste ju få göra lite annorlunda ibland. Vidga vyerna. Men där Daniel, så är det väl bra att det finns kristen hårdrock. Du har ju Striper, du har Petra och du har ju massa sådana här. Det var exakt det jag tänkte fråga. Nej. Hur hade de reagerat om W.A.S.P. hade spelat psalmer istället? Ja, då hade det varit bra. Då hade det varit bra. Men då hade ju ingen tittat på programmet överhuvudtaget. Jo, han kunde ju ha slängt ut lövbiffar ändå mellan psalmerna. Hem och stek. Nej, men det är ju det här att Kiss fick ju då på den här tiden, då var det ju inte att de var djävulen, då var det mer det här deras kvinnosyn, om ni kommer ihåg det. Men det var det så mycket om det? Ja, det var mycket om kvinnosyn och debatt. Alltså tittar man på den tiden, hade det kommit idag om man hade kört, så hade det blivit uppståndelse. Och det kan man men tänk dig Burn Bitch Burn. Oj, den är bra. Nu tar han fram Heavens of Fire här. Nej, men alltså det är klart att om man liksom reflekterar över det när man har blivit äldre, så är det väl klart att det var ju en jävla kvinnosyn. Att det var liksom bara en produkt. Jo, jag håller med dig Johan, men på den här tiden var det väl ingen som snackade om det. Jo, det pratades om det. Det kommer inte jag. När man tog upp Kiss-intervjuer, då var det ju mycket, när Kiss kom på tal, då var det deras, de är det här, de är hårda, de kan inte spela, de har sexistiska texter och allt det här. Visst har de sjunger ju om sex. Fits like a glove och allt det här. Och så att det är en viktig information för en tonåring. Ja. Och det här hängde ju kvar ända fram till 99 alltså. Ja. Då var ju han på sitt sexresa här och sexade sig på hotell. Det var ju sexrubriker på rad. Ja, men det är ju det här, de fick ju sin den här historien och den sitter ju kvar. Och Gene, han älskade ju det. Han ville ju ha sina böcker med 4000 bilder som han sen var tvungen att bränna. Vi har sett att han har bränt en bok och alla bilderna kan inte ha varit en bok, tror jag inte. Så det finns nog böcker kvar han bläddrar i. Marco, en av böckerna är borttappat. Så han har tappat bort den strategiskt så här. Paul, ta hand om min bok. Jag vill inte ta hand om den. Nej, men sen var det väl också, imagen var ju också framförallt på 80-talet, alltså det var ju inte bara hårdrocksbanden, alltså det var ju så att sex sålde ju. Om man tittar på Kiss-videon så All Night och Tears of Falling, även på Heavens on Fire där man ligger och hånglar med kvinnor under bord, och det var väl liksom, det var väl... Ja, men det var väl inget farligt? Nej, men alltså det var en annan tid. Att det var ju liksom en del av imagen. Sen så måste jag säga att till exempel Paul Stanley har väl ändå varit liksom rätt förnuftig, för han är ju liksom inte någon som pratar om att men jag har legat med 150 kvinnor när jag var i Tyskland, och han har väl varit ganska privat när det kommer till det där, medan Gene Simmons spyr galla att han har legat med allting som andas. Gene Simmons marknadsför sig själv. Ja, nej, men man måste ju se konceptet att det var ju liksom en annan tid. Idag så går det inte att chocka längre. Allting är ju gjort.
Men sen kom ju då de här kabel-tv-kanalerna. Om ni kommer ihåg. Ylva Thomson, TV1000. Ja. Nej. Alltså Nej, jag trodde ni skulle prata om Headbangers Ball. Ja, Headbangers Ball. Ja, det var den jag menade. Den gick inte på TV1000. Men allt då försvann ju det, för Sverige var ju 2 kanaler. När kom de här andra kanalerna egentligen? 86 väl? 86, ja, då försvann ju den här monopolet. Och det var väl TV3 som kom då? Va? Ja, den kom senare än 86. Nej, 1990 ska jag gissa. Vilken kanal kom först utav de här? Var det inte de här... vad fan hette de? Skynet? Ja, du menar, jag menar när Sverige fick fler kanaler. Ja. Det kom ju lite senare. Det var lite okej, för Super Channel fanns. Ja, du hade Sky och allt det här. Det hade vi i Hökarängen 86. Så hade vi en jäkla massa kanaler. Hade du en fet sån där satellit på... Nej, det var ju kabel. Jaha, nej, det var kabel-tv. Jaha, det var som fan. Och då på den tiden man hade Filmnet och det här. Och TV1000. Ja, jävla dyrt, jävla jeep. Och så var man låst till... Så började man spela in för att hinna titta på alla jävla filmer. Men sen var det mycket så här piratgrejer. Jag minns man fick ta in någon piratkort, så fick man en jävels massa kanaler. Och så köpte man en stor parabol. Det måste ju ha varit 3 meter i diameter. Och så fick man in allting där ett par år. Det var ju grymt skön. Ja, jag vet att jag hade fusk på kabel-tv för att en barndomsvän kände någon som jobbade på leverantören. Då satte man någon jävla klump på antennsladden som det kodade bort alltihop. Och den var rätt så bra. Det var mycket mygel där, ja. Vänta, det här känner jag igen. Det är därför tv är så dyrt nu. Man måste ta igen någonting. Det är vårt fel. Fast vänta, här pratar vi, de här små lådorna, de är ju från kanske runt 89-90. Ja. Men det här finns ju idag, du är på 2026. Ja. Nu heter det IPTV istället. Då. Men det är ju samma sak. Det är ju kriminellt och det ska förbjudas snart till sommaren. Och då får man börja värdesätta sitt sätt att se på saker. Men ska vi göra vad är arvet utav det här då? Vad tycker ni? Vad är arvet och efterspelet utav allt det här konstiga? Jag tycker att det är intressant om vi pratar om det här satanism och det här farliga, att du kan göra det om och om igen och det fungerar. Särskilt i Nordamerika. Du kan ju kolla då på att Alice Cooper först kanske var lite sådär djävulsk och så Kiss. Men även på senare år, ett band som Ghost fick ju jättemycket uppmärksamhet för att de visar inte sina ansikten och sjöng ju inte om så spektakulära saker, men det räckte eftersom de använde en del religiösa symboler liksom i omvänt sådär. Ja, men komma utklädd till på. Ja, det var ju supersmart. Det var ju det är smart. Gulddrag. Och sen, men den sak som de blev mest kritiserade för Ghost, jag vet inte om Roger känner till det. Det var ju faktiskt inte hur de såg ut. Det var inte musiken. Men de gjorde en sak som liknade en påve. Men det var en svart dildo. Då gick de i taket. Det finns alltså en Ghost-dildo som ser ut som en svart påve. Ja. Och då gick amerikanerna i taket. Den har Roger. Nej, det var inte. I röven. Jag har för mig. Det är därför jag sitter så här. Ser ut som det gör lite ont. Nu får vi samla oss här. Men det är som du säger där, Daniel, att allt det här går ju igen. Och folk blir upprörda för någonting. Det är ju som man sa på 80-talet, om hårdrockvideorna på 80-talet, att det är så sexistiskt. Tjejerna visar ju allting. Ja, de hade bikini på sig. Men idag, om man sätter på en rapvideo, jag kommer ihåg när jag var ihop med Camilla, så var det hennes son. Han sa, har du sett den här videon, Marco? Så kom det upp där. Och då kom det, och då satt de på stora tvn där 55. Då var det en stor behind på hela tvn som studsade hit och jag bara, tittar du på det här? Ja, det är ju spännande. Titta här vilken rumpa som går upp och ner. Och jag tänkte, okej. Så att det har hänt så mycket och man accepterar på ett helt annat sätt. Men hur reagerade USA på när Kiss körde sin revenge-turné med nakna brudar i Ja, det tyckte publiken tyckte det var jättebra. Det var ju ingen som var titta, så att det var ju... Jo, det fanns folk att titta. Ja, det var ett snitt på 5 000, så att det var väl... Ja, men det är väl okej.
Ja, fast det hade de på Love Gun-turnén också. Ja. Jaha, nu ska vi inte hålla på med smolk i bägaren här. Vad är det här för någonting? Ja, men, jag tror inte folk blir lika upprörda över saker idag. Inte den här typen av saker. Men om vi säger så här, försvann det här djävulsryktet med Kiss 83 när sminket föll av? Ja, det snackades ju om att de fortsatte egentligen i Sverige på Lick It Up eftersom man hade den här tanksen på scenen. Ja, men då var det här krigshets. Ja, eller Gene gick och tuggade på något köttben i Ålands Breaking Loose-videon och det här. Ja, men han var ju hungrig. Ja, men alltså. Den är det bästa är ljudeffekten när han grillar den över elden. Ja. Det Ja, men alltså, jag tycker den videon, när jag såg av den här om dagen, jag tycker inte den är så dålig som jag kommer ihåg. Nej, den är ju rolig. Nej, men den har väl inte låten är bra, men den videon har väl inte åldrats väl. Ja, men jag tycker det är humor, det är lite grann, många av de där låtarna 83, 84 hade ju roliga videor som Twisted Sisters videor och det här, det var ju roliga grejer. Men oavsett den här satanismen och allt det här som pressar, när vi nu har gått sett Kiss på senare på 2022 år det här, då är det ju föräldrar med sina barn med. Det är ingen som är rädd att djävulen ska komma och ta dem då. Varför Och då inte förväntar man sig att Gene ska dregla och han ska spruta blod och ute med tungan och alltihop. Marco, varför är inte föräldrar av idag rädda för att deras barn ska få se satanistkiss? Varför är det så för? Nej, jag vet inte. För det fanns aldrig någon satanism i Kiss. Nej, precis. Men det tog ett par generationer innan det tog ett par generationer och det är väl som W.A.S.P. Det finns ingenting satanism i det heller. Och alla de här metallbanden, jag vet inte hur mycket satanism det är i de där. Vissa band har väl varit lite väl trogna kanske. Speciellt han som var den svenska sångaren som skulle vara med är det Mayhem han skulle vara med i? Den norska. Som begravde sina kläder bland lik och grejer och det skulle lukta och sånt här som tog sitt liv sen. Var det han som eldade kyrkor och höll på? Nej, han eldade inga kyrkor. Men han var ju en väldigt speciell karaktär och jag tror inte han var satanist, men jag köper inte riktigt. Just den där Mayhem är ju ganska sjuk historia. Han tar livet av sig och när en i Mayhem kommer hem och hittar honom och skjuter sig i huvudet så fotar han av honom. Ja, och så var det ett bootleg-omslag sen. Ja. Och sen sparade han lite bitar från kraniet som vissa... Alltså det är... Ja, men ibland kan man tänka marknadsmässigt att det här kan ju öka... Ja, det låter galet, men han kanske var en kreativ person den här och lite galen. Men får jag då fråga så här, tror ni, kära vuxna människor, att han var besatt av djävulen när han gjorde det här? Nej, det var han inte. Utan han var en person som helt enkelt, han mådde jävligt dåligt. Precis som många unga människor. Det beror på, han kanske inte mådde dåligt, han kanske mådde där han ville må. Sen finns det ju människor som inte är så snälla också. Nej, det finns människor. Ju... I Sverige tar man ju ofta det där perspektivet, det är synd, en hemsk uppväxt, det finns orsaker till vad fan beter sig så här. Men sen finns det ju ungar som inte är riktigt klok. Det har jag sett. Nej, det finns det också. Men mycket av de här banden, det handlar ju om image helt enkelt. Ja, det är det också. Ja, de svenska banden var ju aldrig riktigt... De allra flesta är ju image. Sen finns det några som drar lite för långt. Och vad hette han då? Varg Vehum eller vad han hette? Det var väl han som eldar kyrkor. Och då har det gått liksom för långt. Men sen hamnade han ju i fängelse. Eller och sen vet inte jag om han spelade biljard på andra biljardbordet också till råga på allt också. Men var inte han polare med den här, vad hette han då? Greven? Vem var det då? Ja, det var det han som satt i fängelse. Ja, men det var ju han som hade haft Elon och stoppat ner någon sån här... Nej, han hette Bersebub. Jag kan inte om det här. Bersebub eller vad fan. Bersebub, det är ju inte Bersebub, det var någonting han hette. Men han fick ju sitta inne och sen kom han ut och... Han spelade in lite nytt, men han vill inte prata om det där den tiden. Och han har väl blivit mer hög om man säger så. Och
sånt. Och så att det kan ju hända. Så att människor kan ju påverkas på olika sätt, medan de flesta musiker som var från den här tiden och har anspelat som Alice Cooper och det här, de har väl lekt med det. Men de har ju aldrig varit någonting. Nej, men sen tänker jag den här kristna falangen, de är ju i behov av en tydlig motståndare och någonting som står i kontrast till deras sanna lära. Och de behöver ju då symboler för den här så kallade djävulen. Och det är ganska tacksamt att ta in. Finns det ingenting, ja men då är det W.A.S.P. eller Kiss eller någonting. Och sen är det ju Någonting bra som om man det kan kommer hitta sådana på. här tokstollar som bränner kyrkor och sånt. Så kan man ju påstå att det är den här så kallade djävulen som har drivit på det. Men för en som tänker lite mer normalt och inte väger in sådana här saker så är det ju en massa tokskallar som håller på lite åt båda hållen. Det är ju det är i slutändan. Men vad tycker ni, kommer det här återupprepas någon fler gånger, det här att någon kommer få bli satans riddare och sånt här? Som Jag Kiss. tror inte det. Jag tror att det inte kommer. under våran livstid i varje fall. I Amerika tror jag det kan hända. Allting kommer tillbaka. Ja. Och Roger, framförallt Roger, så säger jag som så här, de här kommer ju tillbaka. Och kommer de till... Nu visar en skiva med Men at Work här, Roger. Nu ska vi och den här är ju från den här tiden som vi pratar om. Men de har ju kommit ut med en ny skiva precis nu. Men det är en tragisk grej med den där skivan som du har. Jaha, varför då? För en utav han som var sångskrivare till Down Under tog sitt liv. Det visste inte jag. Tack vare att han vart anklagad för att ha tagit en barnvisa till den här stora hitten. Oj. Flöjten som går. Det är från en australiensisk eller nyzeeländsk barnvisa. Nämligen, jag hittade en dokumentär om på YouTube och det slutade med att han tog faktiskt sitt liv och han som var sångaren inte ville spela den där låten, men sen har han tänkt om och har gjort den som en hyllning till sina vänner och sånt. För han sa det att de vart ju stämda och det vart dyrt för dem som stämde för de förlorade. Det är ju fascinerande med sådana här musikdokumentärer. Alltså jag är sån sucker för dem. Det har precis kommit en på under Netflix som Take That. Alltså pojkbandet. Och jag tänker jag ska titta lite grann. Det är ju ändå den där eran. Jättespännande och jättebra. Och vilken dramaturgi. Jag såg alla 3 avsnitten på en kväll. Ja, men det finns mycket intressant och sånt här. Men vad ska vi stänga den här nu? Vad ska vi säga om Kiss här nu då? Vad tycker vi? Vi 5 tycker inte att Kiss är satanister och aldrig varit. Nej, det har de inte. Nej, och de som tror det har ju blivit jättelurade i decennier. Om ni är djävulsdyrkare och tror att Kiss står i förbund med djävulen, vad besvikna ni måste ha blivit nu när ni har fått titta på det här avsnittet utav Let Me Know-podden och insett, här är det 5 gubbar som faktiskt säger att nej, Kiss står inte i förbund med djävulen och har aldrig gjort heller. Det enda jävel de har kommit nära, det är väl sina investeringar i mörs. Som de tacklar på oss. Jag tycker en låt som faktiskt beskriver det här på ett bra sätt som Kiss har gjort, det är den här första singeln från Revenge som heter Unholy. Där det handlar egentligen om att djävulen och det oheliga är människan som springer i konstiga ärenden. Det finns ingen annan kraft utan det är människan som fattar fel beslut och send your children to war to serve bastards and whores. Det är helt rätt. Det är helt rätt. Ja. I've seen you eat your own. I'm the cycle of fate of 1,000-year-old reign. I'm suicide and salvation, the omen to nations that you worship on all fours. I'm the infection of famine that's knocking at your door. That's why you're feeling so unholy.
summa summarum så får väl i alla fall jag som växte upp på 80-talet så får jag väl tacka Sivert Öholm och Hem och skola. För tack vare dem så upptäckte jag ju ännu flera band. Så att då framförallt då W.A.S.P. får jag ju tacka Sivert Öholm. För den fick jag i julklapp tror jag var, 84. Ja, du fick den i julklappskiva? Ja, det var bra. Nej, på kassett fick jag faktiskt. Vinylen var slutsåld. Ja. Så, och sen har du kvar kassetten? Ja. Häftigt. Så nej men absolut, stort tack till alla och de som kämpade på skolorna och sa att vi inte skulle bli något folk utav oss när vi vart större. Så att tack. Det blev det ändå. För det där stämmer ju aldrig det där riktigt. Att man dömer ut och säger att det finns... Jag tror lärarna ser många gånger vem som inte kanske kommer bli någonting. Att han kommer ha lite kämpigare i livet. Men det kan ju bli någonting till slut. En fråga bara. Gick Merciful Fate under radarn här? Ja, vi tog inte upp dem, men det var... Det är ett annat program. Det var så lite. Det var inte så stort band på det sättet. Nej. De var ju med på Okej-tidningen men det och sånt var ju där. på den tiden ändå. Ja. När Melissa de här låtarna kom liksom. Men jag tror att jag kommer ihåg att Into the Coven. Ja, när W.A.S.P. vart godkända, folk sket i vad Sivert tyckte, han var besviken. Men då kom de här andra banden automatiskt och vi tog ju till oss då hårdare band på ett sätt som vi inte tänkte. Du har ju för den vågen utav trash metal och hårda band dök ju upp. Och då var det ju en revolution på det sättet också. Jo, men jag tänker som King Diamond hade ju smink, han hade benknoter som mixtativ och... Ja, men han är inte så farlig. En dansk med falsett är inte så farligt. Fan. Är det någonting? Nej. Ja. Nej, men jag tänkte bara Merciful Fate första skivan var väl farligare. Ja, den med den nakna kvinnan som har någon... är inte Melissa första skivan heter? Nej, jag tänker på den som... Det är svartvit konvolut på den. Ja. Men om man tänker på farliga band från den där tiden, det som jag tyckte var lite äckligt och farligt, det var de här Venom, kommer ni ihåg dem? Ja, men de var väl aldrig... Ja, de tyckte jag var lite äckliga. Tyckte du det? Ja, var äckligt band. Hur gammal var du då när du såg Venom? 10-11 år sådär bara. Ja, då okej. Ja. De kunde inte spela. Nej, men de var lite otäcka. Ja. Jag lyssnade på ett band som heter Demon. Ja, du brukar prata om det. Roger, och Marco brukar alltid såga dig när du säger det också. Och nu gör han det igen. Ja, men de var ju inte farliga för 5 öre. Fan. Usch. Jag har sett dem live en gång och det räckte. Oj, det har inte ens jag gjort. På Sweden Rock såg det. Och då han bytte ju kostym och kläder. Helt plötsligt var han Jesus. Och sen skulle han byta om och så hade han han bort Jesus-peruken. Såg ut som han hade en jävla kondom här uppe istället. Och det var nog inte tanke, för den skulle bara hålla koll på hans hår. Men det såg ut, och vi stod ju och skrattade vid sällskapet, för det såg ut som en jävla kondom hela tiden. Jag får Pelle till att titta, han har kodis på huvudet för fan. Ja. Jag har första 2 plattorna. Eller har det kommit fler än 2? Ja, de har släppt rätt så många skivor. Ja. De håller ju väl på för mig att de spelar fortfarande än idag. Okay. Och sångaren är nog kvar. Ja. Jag tror att jag fick tips på Spotify, för de hade sett att jag hade lyssnat på någon. Och så tyckte de att det här är för Mark, och då gjorde jag tummen ner efter. Jag ska inte rekommendera sånt där. Ja. Ska vi stänga den demoniska lådan vi öppnade här nu och hoppas att den förblir stängd för alltid. Och vi hoppas att vi får nya Kiss-fans nu då, de har sett programmet. Ja. Och så Kiss är bara kärlek i olika former. Men lite farliga är de. Marco, betyder det här då att det som åtminstone vi jobbade med var ju en arbetstitel som jag tycker fortfarande väldigt mycket om. Och det var Kiss och ondskan. Ja, den är djup. Den är djup. Den kan tolkas där. Ja. Men Johan sätt och Kiss har. Vilken farligaste och läskigaste Kiss-låten då?
Oj. Jag kan lägga en Almost Human är ju lite Jag farlig. tänkte precis säga Almost Human. Varulvslåt. Unholy är ju rätt så... Ja, jag skulle säga alltså farliga. Jag gillar både Unholy och War Machine eftersom de handlar om ondska, men det har ingenting att göra med något väsen som ingen någonsin har sett, utan det handlar ju om att det kommer från oss människor. Och alla gånger när jag har sett ondska så har det varit från människor. Så jag tycker båda de låtarna är fenomenalt bra låtar rent musikaliskt, men även textmässigt. Där skulle jag sätta en annan stämpel också, Kiss och politik. Vi har ett nytt poddavsnitt där, Kiss och politik. När har Kiss gett sig in i politik? Det är väldigt sällan de har gjort det. Det är inte ofta, Bernt. Men det är ett annat poddavsnitt. Nu är det demonen vi ska prata om. Har du någon demonisk låt i lager, Bernt? Oh ja. No. Ja, den är demonisk. Fy fan. Det är en våldtäktslåt. Jag som tänkte säga Nothing to lose. Den gör ont i alla fall. Men det handlar ju om en bakdörr. Bakdörren går i lås. Du vet väl vad matrosen sa till kaptenen när de hade analsex? Aj, kapten! Nej, nu stänger vi. Nu har det gått för långt. Nu har det spårat ur. Gick över gränsen. Vilken jävla dörr du öppnade. Det är ingen som är från Göteborg. Bernt, du ska inte öppna den där elaka bakdörren alltid. Nu stänger vi den för gott här nu. Tack för oss. Hej då. Tack. Hej.